Ja, god morgon och välkomna, varmt välkomna till det här seminariet som Finanspolitiska rådet anordnar med anledning av de underlagsrapporter som vi har använt för vår huvudrapport. Finanspolitiska rådet är ju en kommitté under Finansdepartementet och vi svarar för en oberoende granskning av regeringens finanspolitik. Vi tittar bland annat på om den är långsiktigt hållbar och hur man förhåller sig till det finanspolitiska ramverket, alltså överskottsmål och utgiftstak. Ledamöterna i Finanspolitiska rådet är i huvudsak forskare. Så finns det någon som har mer praktisk erfarenhet, och det råkar vara jag själv, som då alltså heter Yvonne Gustafsson och är vice ordförande i Finanspolitiska rådet. Vår ordförande som är John Hassler har tyvärr inte möjlighet att vara med här idag. Som ni vet så lämnar ju vi vår huvudrapport i maj där vi då redovisar våra slutsatser av den granskning som vi gör i finanspolitiken. Men för att den ska bli så bra som möjligt så har vi också tillgång till ett antal underlagsrapporter som vi då lägger ut på olika forskare i olika ämnen. Och det är de rapporterna som vi ska prata om idag. Ett av våra uppdrag är också att vi ska öka transparens och medverka till en bättre och mer frekvent offentlig diskussion omkring finanspolitiken. Och det här seminariet är ju ett uttryck för det. Så det här är väldigt viktigt. De här seminarierna är väldigt viktiga för oss för att just kunna bidra till en ökad öppenhet och ökad debatt omkring de här frågorna. Så än en gång varmt välkomna, och därmed så tänkte jag lämna över ordet till Annika Kreutzer som ska vara dagens moderator. Varsågod. Tack Yvonne. Ja. Vi ska alltså ha tre bitar här och kolla på till klockan 12. Det kommer att vara en mycket kort kaffepaus också under den här tiden. Ligger bakom där väggen så finns rapporten, den stora från Finanspolitiska rådet. Där finns också de här delrapporterna om någon är intresserad av det. Sedan alla presentationer kommer också att finnas på Finanspolitiska rådets hemsida och hela förmiddagen här filmas för de som är intresserade och tittar på det efterhand. Jag ska raskt lämna över ordet till vår första forskare här, Peter Englund, professor på Handelshögskolan. Varsågod. Och det handlar om kapitalbeskattningen på bostadsområdet, ränteavdragen och fastighetsskatten. Varsågod. Titeln på den här rapporten är en mer neutral kapitalbeskattning. Frågan om ränteavdragen och deras effekter har ju kommit upp på den politiska agendan rätt mycket på grund av att man är oroad för sambandet mellan hushållens skuldsättning och den finansiella och makroekonomiska stabiliteten. När jag fick det här uppdraget av Finanspolitiska rådet, som då främst var intresserad av fördelningseffekter, så tvingades jag fundera över hur ska man motivera detaljerna i en ränteavdragsreform. Och då tycker jag att det är naturligt att gå till fundamenta. Och fundamenta är ju hur kapitalbeskattningen ska vara upplagd. Och hur den kan göras så neutral som möjligt vad gäller beslut om skuldsättning, vad gäller frågan om vilka tillgångar hushållen ska investera i. Jag tycker kanske det är en mer fundamental fråga. Sen kan man ju vara bekymrad över att det finns externa effekter av hushållens skuldsättning och att det gör att hushållen skuldsätter sig mer än vad som är önskvärt, och att man därför så att säga kanske borde straffbeskatta dem. Men man kanske också kan ha motsatt synpunkt, nämligen att det är ganska bra att det finns en fungerande lånemarknad, inte minst därför att ägande av bostäder på många sätt är liksom en effektiv form för bostadskonsumtion, och att man kanske genom skattesystemet borde göra det möjligt för hushåll som inte har rika föräldrar eller på annat sätt tillgång till eget kapital att ändå kunna äga en bostad. Så det kan finnas argument både för att avvika i positiv och negativ riktning i förhållande till neutralitet i kapitalbeskattningen. Överrubriken på mitt anförande. Agendan här då, alltså mitt uppdrag från rådet var att framförallt titta på de fördelningspolitiska
effekterna. Frågan är väl en reform som på många sätt ter sig rationell i det längre perspektivet och utifrån både inkomstfördelnings- och effektivitetssynpunkter, kan den ha kortsiktiga effekter på inkomstfördelningen. Så att rapporten fokuserar på de direkta effekterna av den begränsade avdragsrätten och tittar både på genomsnittet, så det här gör ju att hushållen får mindre disponibla inkomster och att staten i motsvarande grad får ökade inkomster. Så frågan är hur stora är de genomsnittliga effekterna och frågan är hur är de fördelade. Och i första hand tittar vi då på de direkta effekterna. Eller rapporten har ett kortsiktigt perspektiv. Och inom ramen för det kortsiktiga perspektivet kan man skilja på de direkta effekterna och de indirekta effekter som uppkommer via beteendeanpassningar. Och då är det framförallt två anpassningar som jag diskuterar lite grann. Det ena är hushållens skuldsättning. Det var ju själva ett delsyfte med att man kanske vill göra det här. Det andra är effekter som kommer via bostadsmarknaden och kapitalisering på bostadspriser. Så det är agendan. Och det här har jag väl då egentligen, sa jag då i inledningen, att det finns åtminstone två motiv för att begränsa avdragsrätten. Att man vill göra beskattning av hushållens kapitalinkomster mer neutral och att man vill begränsa de externa effekter på den makroekonomiska stabiliteten som kan uppstå via en överdriven skuldsättning. Det här med neutralitet i kapitalinkomstbeskattningen, det är ju inget nytt. Vi hade en skattereform 1991 som drevs av en strävan efter neutralitet, men under de 25 år som har gått efter 1991 har ju mycket hänt som gör att systemet inte är fullt så neutralt som man kanske kunde önska sig. Man kanske ska också fråga sig vad man menar med neutralitet. Med neutralitet, och det här kan vi diskutera länge och tiden tillåter inte att vi går så djupt in på det här. Men en definition på neutralitet är att det ska inte ha några skatteeffekter om man inom ramen för en given nettoförmögenhet omfördelar sin förmögenhet. Antingen mellan olika tillgångar eller genom att skuldsätta sig och investera i en tillgång. Hur ser då dagens skatteregler ut i det här perspektivet? Jag har identifierat tre huvudsakliga grupper. Den första är då finansiella tillgångar i största allmänhet. Och där infördes ju för ett par år sedan investeringssparkonto. Och det är uppenbart att det är skattemässigt gynnat. Det är där som hushållen väljer att i alla fall lägga sitt nysparande i aktier och andra finansiella tillgångar. Och det är dit så mycket av existerande aktiekapital flyttas över. Där har man då en 30-procentig schablonbeskattning. Det vill säga man beräknar avkastningen som statslåneränta med tillägg på 0,75%. Det gör att man i dagsläget får en beskattningsbar inkomst på 1,40% av den förmögenhet som är placerat där, och det kan man väl säga det är ungefär motsvarar den bästa låneränta som man kan få i banken idag. Det innebär att 0,42% av värdet går bort i skatt. Nu är det kanske mer intressant, det här är ju då ränteberoende, och det är kanske mer intressant att fråga sig vad skulle det här vara i ett normalt ränteläge, och då säger jag att vi då har en beskattningsbar ränta på 5%, då är det 1,5% av värdet. Det där är då rätt neutralt i förhållande till hur man behandlar räntebärande tillgångar och skulder. Ja, låt oss fokusera på skulder eftersom det är det som vi är intresserade av framförallt här. Så då får man dra av 30% av sina ränteutgifter, och skuldräntorna ligger idag då från 1,4 och en bit uppåt beroende på hur kreditvärdig man är och vilka löptider vi pratar om. I ett normalläge skulle kanske motsvarande räntor ligga på 5-6%. Och oavsett ränteläge så har vi ungefär neutralitet mellan investeringssparkonto och hur man behandlar ränteutgifter. Med bostäder är det då lite annorlunda. Där har vi en fastighetsavgift som motsvarar 0,75% av taxeringsvärdet, vilket ska vara 75% av marknadsvärdet. Så där har vi 0,5% av värdet i skatt. Ovanpå det kommer en reavinstskatt. Vad reavinstskatten motsvarar omräknat i en årlig skatt beror ju på
hur stor vi tror den långsiktiga värdestegringen är. Det beror på vilken diskonteringsränta vi har och det beror på innehavstid. Men kanske så motsvarar reavinstskatten ytterligare 0,5% av fastighetens värde. Det innebär att den totala beskattningen på bostäder ligger någonstans i intervallet 0,5% för den som ligger långt över taket för fastighetsavgiften och upp till kanske 1% av värdet. Det vill säga i dagens ränteläge så är bostäder inte lågt beskattade, utan snarare beskattade i överkant på vad som gäller för de andra tillgångarna och skulderna. Men i ett mer normalt ränteläge, och det är ju det man får. Alltså full neutralitet får man inte överhuvudtaget med den här uppsättningen av skatter, men ska man kalibrera någonting som är någorlunda neutralt så bör man titta på ett normalt ränteläge, och då ser sig bostäder lågt beskattade. Ja, mot den här bakgrunden, hur kan man då tänka sig att utforma en skattereform som i alla fall tar steg mot neutralitet? Ja, då har jag tänkt så att det är väl orealistiskt att föreslå enbart en höjning av fastighetsavgiften. Det skulle dessutom strida mot mitt uppdrag som var att titta på ränteavdragen. Så det verkar inte vara någon bra idé. Utan vad jag har sagt med, låt oss ta ett litet steg med ränteavdragen och ett litet steg med fastighetsskatten. Så får vi någonting som är som i alla fall tar hyggliga steg mot neutralitet. Så jag har tittat på reformer där man begränsar värdet av ränteavdragen till 70%. Man får alltså dra 70% av sina räntor som sen beskattas till 30%, vilket innebär en skattesats på 21%. Och jag har tittat på en reform där man höjer fastighetsskatten på det viset att man tar bort taket. Så att alltså fastighetsskatten är då densamma som idag för billiga hus, men stiger för dyrare. Och då får vi då uttryckt i andel av värde vid vad jag kallar för ett normalt ränteläge en skattebelastning av aktier och andra finansiella tillgångar i investeringssparkonto på 1,5%. Vi får beskattning av bostäder på ungefär 1% och ränteavdragens värde är 1,1-1,2% någonting. Så det var min utgångspunkt för att välja reformer att titta på. Sen när man tänker efter så det här, ja, hur man begränsar ränteavdragen, så kan man åtminstone göra det på åtminstone två principiellt olika sätt. Jag tyckte det var värt att hålla isär dem. Men det enklaste sättet att tänka det är ju att man får dra av, vare sig man har överskott av kapital eller underskott av kapital, så får man dra av 70% av sina räntebetalningar. Man värderar alla skuldräntor till 70% av faktiskt belopp. Det är min första reform som jag kallar sänkta ränteavdrag. Ofta i debatten så fokuserar man ju på underskottsavdragen. Så det är en annan infallsvinkel att man gör en åtskillnad mellan överskott och underskott. Den skillnaden finns ju redan idag med den här 100 000 gränsen för hur mycket man får dra av till full skatt. Så jag har tittat på en andra reform där begränsningen inträder redan från den första kronan av underskott. Det vill säga marginalskatten på underskott av kapital från krona 1 sänks till 21%. Observera att det här är underskott av kapital. Det vill säga det drabbar även den som har underskott på grund av reaförluster eller annat när vi gör våra simuleringar. Och det tredje är en höjd fastighetsavgift där man tar bort taket, så den sätts till 0,75% av taxeringsvärdet. Och sen har vi motsvarande då för bostadsrätter där den då är 0,3% oavsett storlek och värde på lägenheten. De här reformerna har vi då tagit till data i form av den facitmodell SCB har utvecklat och som används av Finansdepartementet och Konjunkturinstitutet regelbundet för att göra fördelningspolitiska kalkyler. Till den är kopplat ett hushållsurval, det så kallade starurvalet, som består av nästan 1 miljon individuella hushåll. Så vi har alltså simulerat de här tre skattereformerna på dessa hushåll. När man gör det så måste man ju, det enklaste sättet att göra det är ju bara att ta aktuella värden, aktuella ränteavdrag, de som gällde för 2015 eller 2016 och sen göra simuleringarna baserat på det. Nu blir det lite speciellt då i och med att ränteläget är så lågt idag. Och det är ju mer intressant att titta på de här effekterna i ett lite högre ränteläge. Så då har vi gjort de här simuleringarna i två ekonomiska
miljöer, båda är baserade på Konjunkturinstitutets prognosvärden för demografi, makroekonomiska variabler, räntor och så vidare. Och den stora skillnaden mellan dagens siffror, eller rättare sagt 2016 års prognos och 2019 års prognos som är alternativet och som är det längsta perspektiv där det finns en full uppsättning prognosvariabler, det är då att räntan går från 1,98 2016 till 3,40 för 2019. Jämför man kalkylerna för de här åren så kan man ju ganska lätt extrapolera. Så om någon tycker att 3,40 var väl en ganska blygsamt satt ränta, varför inte titta på 5%? Ja, då är egentligen inte bara dubbla skillnaden mellan 2016 och 2019. För det här är i allt väsentligt så är de här effekterna i stort sett linjära. Så det har vi gjort. Ja, och här är då effekterna av detta, och det är då räknat i, så för varje hushåll så räknar så har Elin simulerat fram här hur mycket hushållens disponibla inkomster, så här är även inkomstberoende bidrag och annat finns med i den här kalkylen och spelar en viss roll. Hur mycket förlorar hushållen i disponibel inkomst? Och om vi ser att för ränte- och underskottsavdragen så är det en ganska stor skillnad, ungefär dubbelt så mycket 2019 som 2016. Tittar på siffrorna för 2019 så är de i kronor och öre någorlunda de samma. De ligger mellan 2 000 och 2800 kronor för genomsnittshushållet. Översatt i procent av disponibel inkomst så är det storleksordningen 0,5% som hushållen då förlorar på detta, eller staten vinner, eller som skapas utrymme för staten att kompensera hushållen för de här effekterna. Fördelningseffekter. Här har vi till att börja med bara velat titta på hur olika slår det på olika hushåll, utan att på något vis försöka förklara de här skillnaderna. Så vi har delat in hushållen i percentiler efter den procentuella ändringen i disponibel inkomst. Så det här säger att för ränteavdragsreformen, den första reformen, så den procent av hushållen som förlorar mest, de förlorar lite mer än 3% av disponibel inkomsten. Den procent som förlorar näst mest förlorar knappt 2,5% och så vidare. Fastighetsavgiften slår, där är skillnaderna större. Den procent som förlorar mest förlorar hela 6%. Observera att skalan är olika på de här, så det går inte, man måste läsa det finstilta för att se skillnaden. Vad är då strukturen på de här skillnaderna? Hur kan vi förklara dem? Ett uppenbart sätt är att det hänger ihop med hur man bor. Så att boende i hyresrätt, som man kan säga är missgynnade av dagens system, förlorar förhållandevis lite. Men de har en del skulder, så de genomsnittet i förlust för ränte- och underskottsavdragsreformerna ligger på 0,2% ungefär. Och de har ibland ett sommarhus eller äger en fastighet där de inte bor. Här är alltså de hushållen klassificerade inte efter vad de äger utan var de bor, så att de förlorar även lite grann på grund av fastighetsskattereformen. Bostadsrätterna ligger däremellan, och hushåll som bor med äganderätt förlorar i genomsnitt någonstans mellan 0,5 och 0,8%. Vi kan även titta på hushållssammansättningens betydelse och ser att det är vissa skillnader. Här har vi alltså längst till vänster ensamstående utan barn, sen har vi ensamstående med barn, vi har samboende utan barn och med barn. Och vi ser enkelt uttryckt att sammanboende förlorar procentuellt sett lite mer, och barnfamiljer förlorar lite mer än de som inte har barn. Och det är naturligtvis korrelerat med boendeformerna, så det är inte så sensationellt. Mer intressant är då att se hur det sammanhänger med den disponibla inkomsten, om det är rika eller fattiga hushåll som,
som förlorar mest. Och då måste man, för att det ska vara meningsfullt att göra det, så måste man ju ta hänsyn till försörjningsbördan. Så att vi har då delat in hushållen i de här fyra hushållskategorierna, sammanboende med och utan barn, ensamstående med och utan barn, och för var och en av de kategorierna delat in hushållen i deciler efter disponibel inkomst. Och jag visar bara grafen för sammanboende med barn. Och det här ska jag också säga, liksom de föregående bilderna, är 2019 års ekonomiska miljö. Och här ser vi då på de båda avdragsreformerna att effekten stiger med disponibel inkomst upp till ungefär decil 7, 8 eller 9. Men hushållen i de allra översta decilerna förlorar relativt sett mindre. Så att, och det är framförallt uttalat för underskottsavdragsreformen, där vi ser att i decil 10 så förlorar då hushållen bara 0,3% av disponibel inkomsten, medan i medelinkomstlägen så ligger motsvarande förlust på 0,8%. Och det är inte så konstigt, därför att hushåll med goda inkomster har då ofta en bättre förmögenhetsställning och därför mindre behov av att skuldsätta sig. Och de har framförallt mindre underskottsavdrag än hushåll i medelinkomstlägen. Medan hushåll med riktigt låga inkomster, de är kanske inte ens kreditvärdiga och kan av den anledningen inte vara belånade. Fastighetsavgiftsreformen å andra sidan, den stiger relativt sett kontinuerligt från decil till decil. Upp till och med decil 10. Så den är, om vi vill använda det uttrycket, progressiv. Entydigt. Det här är ju då hushållen bara sorterade efter hushållstypen. Det finns ju många andra variabler som korrelerar med förlusten. Och ett sätt att få grepp på det är att göra en regressionsanalys. Så att då har vi då kört en regression som i vänsterledet har förlusten, den är då logaritmisk, så att i vänsterledet har man minskningen av disponibel inkomst. I högerledet har man disponibel inkomst och ålder, boendeform, utbildning, familjestorlek. Och dessutom har vi inkomstvariabeln interagerat med de här. Det innebär att man kan estimera elasticiteten av förändringen i disponibel inkomst med avseende på disponibel inkomst. Är den elasticiteten 1, så säger det att hushåll i olika inkomstlägen förlorar proportionsvis lika mycket. Är elasticiteten större än 1, så förlorar höginkomsttagare relativt mer. Är elasticiteten mindre än 1, förlorar låginkomsttagare relativt mer. Om vi börjar att titta i den högra kolumnen, ser vi då att fastighetsavgiften är entydigt, mycket tydligt progressiv i den här meningen. För alla åldersgrupper ligger den här elasticiteten omkring 3. Avdragsreformerna däremot, där ter det sig lite annorlunda. Och det är ju konsistent med det vi såg i stapeldiagrammet nyss. Men här är en intressant skillnad då mellan yngre och äldre. Så i yngre åldersgrupper, under 50 för ränteavdragsreformen, under 30 för underskottsavdragsreformen, är elasticiteten större än 1. Det är alltså relativt, bland de yngre så avspeglar det att det är relativt välbetalda hushåll som också har möjlighet att låna pengar och därför drar på sig stora ränteavdrag och stora underskottsavdrag. Medan då i högre åldersgrupper så är mönstret det motsatta. Så detta om de direkta effekterna på inkomster. Och det här är ju rena impact-effekter. Det finns ingen form av beteendeanpassning som är hänsyn tagen till här. Sen har jag då diskuterat indirekta effekter av två slag. Och det första är ju sparande effekter, eller egentligen framförallt effekter på portföljsammansättningen av
av hushållens förmögenhet. För att på kort sikt, även om det då blir lite mindre förmånligt att skuldsätta sig, så förändrar ju inte det nettoförmögenheten särskilt mycket i det korta perspektivet. Utan ska beteendeanpassningar här ha någon betydelse, så handlar det om att man omfördelar sin förmögenhet. Man amorterar av sina skulder och man avvecklar tillgångar. Och bor gör man ju, så det är svårt att tro att folk kommer att sälja sina bostäder för att kunna betala av lånen. Däremot kan man ju tänka sig att man drar ner på sina finansiella tillgångar. Tittar man på de finansiella tillgångarna, så är de ungefär tre, i aggregatet ungefär tre gånger så stora som skulderna. Så man skulle då kunna tänka sig att är det mindre förmånligt att låna, så skulle hushållen dra ner på sina finansiella tillgångar. Man får en beteendeanpassning där. Men tänker man ett snäpp längre, så är det ju ganska uppenbart att det här är dåligt matchat på hushållsnivå. Den som har stora finansiella tillgångar har i allmänhet en god nettoförmögenhet och inte så stor anledning att skuldsätta sig. Och omvänt, den som har skuldsatt sig för att köpa en bostad har antagligen inte också stora finansiella tillgångar. Och det där har vi inte rotat närmare i för svenska data, men jag bara refererar en amerikansk studie för USA, där tillgångarna är sex gånger så stora som hushållens skulder. Skulle det ändå inte, anta att hypotetiskt alla hushåll såldes av tillgångar och använde de inkomsterna till att amortera av sina lån, skulle det ändå inte förslå till att minska den här bolånestocken i USA med mer än 30%. Så sannolikt är den här effekten ur fördelningssynpunkt ganska försumbar. Möjligen intressantare är då att fundera på huspriseffekter. Och här, det finns ju många som har räknat på huspriser i olika sammanhang, och det här är ju ganska känsliga kalkyler. Det finns ju också lite ekonometri på det här området. Så det här gör inte anspråk på att vara någonting särskilt exakt, eller jag hävdar inte att vi har särskilt bra prognosmodeller för huspriser. Men en naturlig utgångspunkt är ändå att säga att det är kostnaden för boendet som avgör vad vi får för kapitalisering i huspriser. Och vad är den kostnaden? Ja, det är det vi brukar kalla för brukarkostnader, det vill säga det är summa av ränta efter skatt. Mänskligt att döma en lång ränta, eftersom fastigheter i alla fall ska omfinansieras. Det är fastighetsavgiften. Vi får dra av förväntad värdestegning. Det ska vara en real kalkyl det här. Och den ska vara efter skatt. Man kanske kräver en riskpremie för att investera i bostäder. Och det är drifts- och underhållskostnader. Lite beroende på, i rapporten finns det ett sifferexempel på det här. Jag tyckte det blev för detaljerat att dra det idag. Men jag hävdar att en avdragsreform av den typ vi tittar på kanske höjer brukarkostnaden per krona husvärde med i storleksordningen 10%. Ett sätt att se att det är rimligt är att fråga sig, vad gör det här för den långa räntan efter skatt? Ja, om det säger att den är 5% och vi med det gamla skattesystemet fick dra av 30%, och var alltså den räntan 3,5%. Nu får vi dra av 21% med den reform som jag har simulerat. Då är motsvarande ränta 4%. Det där är en ökning av räntekostnaderna med 15% eller någonting sånt. Men räntekostnaden är bara en del av brukarkostnaden. Och lite beroende på hur man siffersätter övriga delar, kan man kanske komma till att 10% i kapitalisering låter rätt rimligt. Men en viktig sak att notera är ju här att effekten av en så pass måttlig avdragsreform som den jag tittat på, den är ju ganska liten jämfört med den effekt av ränteändringen i sig. Från dagens väldigt låga räntor till något mer normalt som vi kan tänka oss någon gång i framtiden. Hur som helst, så är det ju så att om vi tror på att 10% ändring i brukarkostnad per krona husvärde, och vi tror att vi på kort sikt inte får någon utbudsanpassning här, då ska vi ha liksom motsvarande balans mellan utbud och efterfrågan. Då måste huspriserna falla lika mycket för att upprätthålla jämvikten.
Så det skulle vara rimligt att tänka sig en engångskapitalförlust på 10%, vilket motsvarar för den genomsnittliga husägaren kanske 30-40% av hans disponibla inkomster. Det där låter väldigt mycket, men för det första ska man komma ihåg att en engångskapitalförlust, så att om vi liksom räknar om den där i annuitet med en ränta på en 3-4%, så är vi nere i 1% av disponibel inkomst. Fortfarande mycket jämfört med det vi har tittat på tidigare. Men då ska man komma ihåg att bostad är en konsumtionsvara också. Så att det beror hur den reella effekten av det här, det beror på var man befinner sig i livscykeln och bostadskarriären. Har man köpt sin första bostad och ska flytta vidare, så blir ju den bostad man ska köpa i motsvarande mån billigare. Men det kanske är så att man vill byta upp sig, och då är man drabbad både därför att man vill köpa en större bostad i framtiden, och kanske framförallt därför att man riskerar inlåsningseffekter på lånemarknaden. Att det egna kapitalet kan ju mycket, mycket väl ha blivit utraderat. Så att unga hushåll som sitter på sin första bostad nu säger jag någonting som var lite fel. Var det någon upptäckning i det? Ja. Här ska vi skilja på inkomst och likviditetseffekter, låneeffekter. Så att det finns å ena sidan ett problem för det här hushållet, nämligen att det egna kapitalet kan vara utraderat. Och det gör det svårt att överhuvudtaget komma vidare. Men det finns en fördel genom att den större bostaden har blivit billigare. Så att i kronor och öre så vinner man, om alla hus har fallit lika mycket i värde, så vinner man mer på att det hus man ska köpa blir billigare än vad man förlorar på att det hus man äger blir dyrare. Så förlorarna, de finns i andra änden av bostadskarriären, de som vill trappa ner sitt boende på ett eller annat sätt. Och de stora vinnarna, de stora vinnarna är ju de som inte har några kapitalförluster alls, utan ska in på bostadsmarknaden. Och då där inträdesbiljetten har blivit lägre. Så det finns intressanta effekter här, men nu börjar moderatorn se orolig ut. Men då kommer jag också till min sista bild. Vi har direkta effekter här som jag hoppas jag har övertygat er om, att de är ganska måttliga. Det beror också på, kan någon säga att jag har studerat en måttlig reform jämfört med de som vill säga avskaffa avdragsrätten helt och hållet. Även på denna reform finns det en ganska stor spridning mellan hushåll. Vissa påverkas inte alls, men det finns också en 10% eller så där den disponibla inkomsten sjunker med mer än 1%. Det är inte så stora skillnader mellan breda hushållsgrupper, men det finns skillnader mellan inkomstgrupper, och de där avdragsreformerna har ökande effekt till lite över medelinkomst, men sen har avtagande relativt effekt, medan fastighetsskatteavgiften har en kontinuerligt ökande effekt. Husprisfallen har vi just pratat om, de slår olika på olika hushåll. Så jag tror, om man ska sammanfatta det här, kan man säga, så är min sammanfattning att fördelningseffekterna av vettiga reformer på det här området, de är så pass begränsade att det finns ingen anledning att de skulle stå i vägen för en reform som av andra skäl är rationell att genomföra. Tack. Tack, Peter. Nu är Anna Öster, chefekonom på Länsförsäkringar. Varsågod och kommentera. Då ska vi se. Jag har inte en perfekt röst idag, så att jag hoppas att den ska stå hela vägen. Framförallt när jag och Peter ska ha heta diskussioner sen, såklart. Men jag ska nog klara mig igenom det här, tror jag. Jag har inga bilder, utan jag tänkte bara prata lite kort om hur jag läser rapporten och vad jag, framförallt skulle jag väl vilja säga, blir nyfiken på att sätta in den här rapporten i ett större sammanhang. Det är kanske där jag kommer landa mest. Men det är ju en väldigt intressant rapport, tycker jag, som täcker in en viktig pusselbit i det problem som är vår bostadsmarknad, som ju diskuteras från väldigt många olika håll, så som det ser ut just nu.
Och jag tycker att rapporten gör ett flertal mycket intressanta poänger. Och framförallt så framställer den sig ju verkligen inte för att vara någonting annat än vad den är. Utan det är väldigt tydligt, Peter, med att väldigt tydligt beskriva exakt vad ni tittar på. Och att man inte ska dra några mer långtgående slutsatser av det än vad ni faktiskt studerar. Och bara det är ju väldigt befriande. Jag tänkte helt enkelt göra så att jag lyfter upp några poänger som jag tycker är intressant som rapporten gör. Och sen så har jag några frågeställningar kring det helt enkelt. Och sen tänkte jag avsluta med en mer framåtblickande resonemang. Så att jag börjar med att bara konstatera att bara rapporten som sådan gör det ju väldigt tydligt vilket snår våran kapitalbeskattning de facto har blivit. Och det är ju någonting som du pratas om mycket. Men däremot så är det sällan det blir så här svart på vitt. För att när man läser, man får ju läsa stycket några gånger måste man ju erkänna. Innan man har landat i hur systemet faktiskt ser ut idag. Även om man tycker att man har en del förhandskunskap. Så bara det är ju liksom en väldigt intressant början av rapporten tycker jag. Och jag tycker också att det är en intressant iakttagelse det här med att beskattningen idag av boendet inte skiljer sig åt i någon jättestor utsträckning jämfört med hur det såg ut innan den här fastighetsavgiften. Nu tittar jag på Peter här för att få en bekräftelse på att dina siffror säger ungefär det, eller hur? Det är så jag tolkar det du skriver. Och det är här jag liksom kommer in på min första fundering som verkligen har att göra med det som Peter väldigt tydligt säger inte ingår i rapporten men som ändå gör att man vill veta mer. För det är ju just det där att även om vi frågar folk just nu så tänker man sig ändå att bostadsbeskattningen har gått ner ganska kraftigt i och med fastighetsavgiften. Och fastighetsskatten så som den såg ut tidigare var betydligt högre. Men i kombination med hur reavinstbeskattningen ser ut och hur vi beskattar bostäder så är alltså skillnaden inte så stor. Utan det är snarare då en skillnad i när vi tar ut den här skatten. Och det är där också då de här beteendeeffekterna kommer in så väldigt tydligt. Som vi i rapporten vet att vi inte tar med, men det är också det som gör att man blir nyfiken och vill veta mer. För det är ändå så att det är ganska tydligt idag tror jag att de allra flesta tänker sig att på grund av det sätt som vi tar ut fastighetsskatten nu jämfört med tidigare så kan det här skapa inlåsningseffekter på bostadsmarknaden. För så som det ser ut nu så är ju löpande kostnaden, den löpande beskattningen som jag liksom behöver betala hela tiden, den är ganska låg eller väldigt låg till och med för väldigt många. Men när jag säljer så är beskattningen desto högre. Och det här kan ju få tydliga beteendeeffekter då. Just på grund av hur man tittar på rörligheten på bostadsmarknaden. Och det här vet ju jag såklart att det är ju författaren också väldigt medveten om. Och det är bara just ett sätt att liksom man vill ta den här diskussionen vidare. För även om det ser ut på det här sättet och hela diskussionen är ju just det här att vi ska ha en neutral beskattning, vilket är rimligt som utgångspunkt och som Peter säger att det är i stort sett omöjligt, för det hänger ju såklart ihop med ränteläget också, men att vi måste ta något typ av avstamp där då och försöka få någon neutral, hyfsat neutral beskattning i alla fall. Men just att vi kan ha det, vi kanske kan ha en helt neutral beskattning och ändå skapa de här olyckliga inlåsningseffekterna. Och det är därför vi behöver fundera på och se den här rapporten just som en pusselbit i ett mycket större pussel. Där vi här har fått svar på enskilda frågeställningar som vi kanske har funderat över och som förs fram i debatten som argument emot. Där vi kanske nu kan säga att nej, men det här är faktiskt inte argument emot. Sen kan det finnas andra argument emot, men då kan vi ju bemöta dem en och en. Så att det är så jag liksom ser på rapporten just att det är liksom en pusselbit som besvaras som vi förhoppningsvis kan få ut mycket tydligare i debatten. Att nej, det här är faktiskt inte ett argument emot den här reformen. Låt oss diskutera de argument som de facto kan vara aktuella. Men just på grund av det här då så tycker jag ändå att det är verkligen viktigt att vi åtminstone i den här diskussionen och det som kommer här efter då skulle kunna fundera lite på just de här beteendeeffekterna och kanske diskutera dem och se vart vi då landar i den här slutsatsen. Och just för att fokusera på hur vi skulle kunna
få ut det mesta av den här rapporten i debatten. För att det förs ju en väldigt livlig debatt från väldigt många olika håll och kanter. Och just att bostadsmarknaden är så himla snårig och påverkas av så väldigt, väldigt mycket olika saker och reformer, så blir ju diskussionen också väldigt sällan sammanhängande. För att vi kan liksom bara prata om en sak i taget. Det har ju varit väldigt tydligt nu med amorteringskravet till exempel, ja, då pratar vi bara amorteringskrav, och sen så vill journalister höra om ränteavdraget, och då fokuserar man på ett område i taget när det de facto behövs verkligen ett helhetsgrepp att se hur alla de här typer av olika incitament som vi möter på bostadsmarknaden, hur de hänger ihop och hur de skapar en väl fungerande bostadsmarknad. Och just på grund av den här pedagogiken då, så kände jag att jag hade några poletter som trillade ner här under presentationen faktiskt. Men jag tror att i rapporten så skulle ni kunna göra ett bättre jobb i att pedagogiskt förklara varför ni har valt just de här olika reformerna som ni väljer att titta på. Just för att liksom kunna få människor att faktiskt ta till sig den här informationen och också använda den informationen i diskussionen som förs externt, medialt och så vidare. För att det är inte helt självklart. Fastighetsavgiften är ju en sak, den är ganska lätt att förstå sig på. Men de ränteavdragsreformerna är inte helt enkelt att väldigt snabbt ta till sig och föra ut ett budskap kring vad betyder verkligen det här för eventuellt möjliga effekter. Och just på grund av att slutsatserna är som de är, just det här att de har inte speciellt stora effekter, de har också hyfsat progressiva effekter om man tänker ut fördelningspolitiskt perspektiv, framförallt fastighetsavgiften, så är det ju just det här att det är den typen av argument som ibland förs fram och där man skulle då behöva ha den här informationen för att diskutera, men då behöver det också vara på ett så enkelt och tydligt sätt hur verkligen de här effekterna slår in. Och rapporten börjar ju med de här statiska, kortsiktiga, direkta, alltså kortsiktiga effekterna som vi pratar om. Och jag var redan inne på att jag tror att vi behöver fundera mycket mer på beteendeeffekter. Och det kommer ju tillbaka egentligen när vi på slutet då diskuterar till exempel effekter på skuldsättningen. Och det är inte bara dynamiska effekter kontra statiska effekter då som jag tänker på, utan det är också perspektivet. Att vi här nu tittar på ett kortsiktigt perspektiv, vilket är också tydligt och klart att det verkligen är det från början. Men diskussionen som förs, återigen, hur ska vi liksom knyta ihop den här rapporten med den diskussion som förs, så att vi liksom ska kunna få en mer heltäckande bild av vad som påverkar bostadsmarknaden, så är ju diskussionen ofta väldigt långsiktigt inriktad. Om vi tittar på vad Riksbanken tar fram till exempel, så har ju de analys som tyder på att ett halverat ränteavdrag, som är en större reform då än som vi tittar på här, så att det är ju också en del av förklaringen, men som tyder på att den på lång sikt, en halvering av ränteavdragen, skulle kunna minska hushållens skuldsättning med så mycket som 30%. Och då är det ju liksom återigen ett behov av att koppla ihop det här. Även om situationen ser ut som den gör på kort sikt, jag håller med, det är sannolikt så att det inte har speciellt stor effekt på kort sikt. Men hur ska vi tänka oss det här i ett längre perspektiv? Och hur kommer det sig att det faktiskt kan se annorlunda ut om vi blickar betydligt längre fram i tiden? Så att det är liksom ytterligare ett exempel på en kommentar som jag har, som verkligen är att jag har ingen synpunkt på det som står i rapporten som sådant, utan just hur ska vi få till det här till en helhetsdiskussion. Och det gäller egentligen också den här indirekta effekten som vi pratade om på bostadspriserna. Vi hade indirekta effekter på skuldsättningen eller sparandet och skuldsättningen, och så hade vi indirekta effekter på bostadspriser som diskuterades i rapporten. Och där kan man väl i och för sig tänka sig att jag även skulle kunna ha en åsikt på den kortsiktiga effekten. För där tycker jag, men du säger också väldigt tydligt att ni vet att det är väldigt svårt att prognostisera den här typen av bostadsprisförändring. Och det kan jag inte annat än hålla med om, så jag har inget annat svar än så. Men däremot så är jag just orolig för den här typen av inlåsning, så att du kan få in en ganska snabb beteendeeffekt i även den här typen av reaktioner. Att folk faktiskt väljer att inte, det nämner ni kort också, att folk väljer att inte sälja till exempel när de har haft ett hyfsat boprisfall. Och det gör att de här individerna som i analysen ska tjäna på att kliva in på en lägre nivå, de tjänar faktiskt inte på det på grund av att utbudet då blir lägre och du kanske inte alls får den bopriseffekt som du har tänkt dig. Och jag tror att de här effekterna faktiskt är mycket snabbare än vad man
tänker sig i någon typ av mer teoretisk möjlig modell att skatta. Jag tror att det där kan gå ganska snabbt när vi dessutom har den bakgrund vi har med liksom ständigt stigande bopriser, och det är det som vi har våra kalkyler på. Så jag tror att det är svårt att skatta de där effekterna, men det säger ni ju själva. Men bortsett från liksom vad effekten är som helhet, så skulle jag uppskatta om man hade kunnat titta lite på kanske någon känslighetsanalys kring det där. Titta på till exempel svansarna. Ni tittar på 10%, men ni hittar ett spann mellan 6-19%. Och tänk om man skulle kunna tänka sig att titta lite på hur känsligheten ser ut mellan 18-19% bostadsprisfall eller mellan 19-20% bostadsprisfall. Ser det väldigt annorlunda ut? För då, om man liksom är orolig för att man faktiskt inte kan uppskatta de här boprisförändringarna, utan det skulle ju då kunna bli en negativ överraskning eller en positiv överraskning, så att det ser helt annorlunda ut än vad vi tänker oss, då är det ganska bra att vara medveten om hur känslig reaktionen är för exakt hur stort det där husprisfallet är. Så att det var väl bara någon typ av, återigen, en sån här sak där man skulle vilja veta lite mer. Men det var egentligen i grund och botten de poängerna jag hade då utifrån rapporten, som jag tycker verkligen är ett stort tillskott till den här debatten. Och om vi kan använda informationen på rätt sätt och få in den liksom rätt i debatten, så är det verkligen nu någonting som vi har tittat på som vi inte visste lika mycket om tidigare. Och det tycker jag är väldigt intressant. Snarare är det ju så att man känner att man skulle kunna liksom hitta hur många facitskattningar som helst som man skulle vilja titta på i olika kombinationer. Så att det ger ju verkligen bara mer intresse. Man skulle kunna tänka sig att man vill liksom ändra på, stoppa in ett jobbskattavdrag i dem där och se hur det slår och så vidare. Så att om det är någon som är sugen, så kan vi ju ha liksom lite idésmedia och fundera på vad som skulle kunna vara intressant att titta på. Men annars så tycker jag verkligen att just det här, att det är en intressant pusselbit som måste sättas in i just den här diskussionen med både längre sikt, det här är väldigt kortsiktigt, statiskt, vad händer på längre sikt, vad händer rent dynamiskt med beteendet på bostadsmarknaden. Vi har väldigt mycket som händer där just nu med, vi har makrotillsynsåtgärder där vi ju har amorteringskravet på plats. Det diskuteras ett skuldkvotstak som man inte riktigt vet tidsplanen för. Verkar vara lite flytande än så länge. Men vi har också det här med byggandet såklart. Och om vi då tänker på skuldsättningen och så vidare, så måste vi också fundera på finansieringen av det här byggandet. Om vi bara är fokuserade på hushållens skuldsättning och inte vill att de då uppenbarligen ska finansiera det nya byggandet, så vilka ska då göra det? Och hur ser det här finanspolitiken, skattesystemet ut för att se till att vi får en optimal bostadsmarknad? Så att, ja, det är där diskussionen landar, tycker jag. Vad ska vi göra med den här nya informationen som vi faktiskt har fått av den här rapporten, för att ta diskussionen vidare i ett bredare perspektiv? Tack, Anna. Jag ber dig sätta dig. Mm. Och Peter, sätt sig bredvid. En rapport med mer smak var väl det här, så. Peter, kommentar. Längre perspektiv, är det möjligt? Ja, alltså om jag hade haft, om jag för det första hade förstått det som Anna sa först, hur mycket detaljer det finns i skattesystemet när jag började med det här. Om jag hade förstått det från första början och förutsett en del saker, så hade det hela gått snabbare. Då hade jag också kanske kunnat lägga till någonting. Och det, om jag hade arbetat en månad till med det här och gjort mer simuleringar, så tycker jag precis det som Anna var inne på, som jag pratade kort om på slutet, nämligen effekten på olika grupper på bostadsmarknaden. Att bena ut det här, vad är likviditetseffekter? Vad handlar om utraderat eget kapital som gör att man varken kommer hit eller dit på bostadsmarknaden? Och vad är rena inkomst- och förmögenhetseffekter? Och de rena inkomst- och förmögenhetseffekterna, de ser ju då olika ut beroende på vilken fas man är i bostadskarriären. Och det skulle gå att göra någonting intressant om, men det hade tagit mer tid än vad vi hade. Att göra en mer pedagogisk presentation också efterlystes här av de två alltså underskottsavdraget och ränteavdraget, för att få människor in i debatten. Mm. Kanske inte är det annars. Kan du tänka dig det också? Det har jag väl förstått i efterhand att det kunde ha
Alltså man kan inte till och med säga så här att ska man parametrisera två avdragsreformer så är det inte säkert att de... Alltså den första tycker jag är ganska självklar. Men den andra med liksom sätta det här avdragstaket vid noll istället för minus 100 000, den kanske man kunde ha gjort på något annat sätt. Ja, det finns inga djupa principiella skäl till det. Bara det att jag uppfattar att många tänkte sig en sån reform. Mm. Och jag håller med. Jag tycker båda reformerna är intressanta. Det tog mig bara ganska lång tid innan jag förstod exakt vad det var som var skillnaden. Så jag funderade ganska många gånger fram och tillbaka. Och då tänker jag bara att då kan man hjälpa folk på vägen. Så det var ingen mer liksom tanke kring det där än så. Jag kan intyga, och det kan Elin också intyga, att jag hade inte, förrän jag tittade på resultaten, hade jag inte fullt ut förstått vad det var jag studerade med den här B-reformen. Det var dagens citat, tror jag, här. Ja. Perfekt. En sak som jag slogs av var också fastighetsskatten hade ju den här toppen på den hundrade delen där. Men det finns ju redan idag ett tak på 4% av inkomsten till exempel, som gäller bara pensionärer idag. Räknade ni med det? Det fanns med. Bra, nick från er. Bra. Kort fråga från publiken. Vi har sådana här mickar vid sidan om så att vi hörs ordentligt. Sidan på stolen tror jag ni hittar. Ja, nu ska vi se längst in i hörnan. Vi ska vara klara 5 i med det här om vi ska hålla schemat. Nu ska vi se i hörnan, kort. Där. Hörs jag nu? Ja. Jag heter Rickard Eriksson och jag har tidigare jobbat på Finansdepartementet på skatteavdelningen med just det här, detaljfrågor. Så det kommer lite sådana frågor här. Jag tänkte... Fastigheter, du jämför ju fastigheter, aktier och andra tillgångar och säger att om ungefär samma procent av tillgångens värde går i skatt. Och då ser man att det inte är jättestor skillnad mellan investeringssparkonto till exempel och fastigheter. Men en skillnad är att om man äger aktier eller obligationer, ja, då har man ju hela avkastningen, kommer ju i form av värdestegringar, utdelning och räntor. Men om man äger en bostad får man ju bo i bostaden också. Och det är en ganska... stor fördel. Och då kan man tycka att ja, då borde det finnas så att om man tar exakt samma procent av förmögenheten så att säga i skatt, så missar man ju ändå en del av avkastningen. Så att jag undrar om det är en riktigt rättvisande jämförelse. Njutningen av huset, ja, eller men, konsten. Men alltså, man kan väl säga så här att bakom tanken att neutralitet uppnås genom samma skattesats i förhållande till förmögenhet. Det är ju min tanke om neutralitet. Det ligger ju att det finns en effektiv kapitalmarknad som prissätter tillgångarna så att priset på dem avspeglar den avkastning de genererar. Det vill säga fastigheter prissätts så att de tar hänsyn till värdet av boendet. Så att, Får vi ta nästa fråga här kort? Ja. Varsågod. Hörs jag? Mm. Jag heter Bengt Assarsson och representerar mig själv i första hand. Men i viss mån även Uppsala universitet och Konjunkturinstitutet. Och jag kan säga att jag är mycket kritisk till rapporten. Och det är 2 saker jag skulle ta upp här. Det ena är att du tittar på ett antal grupper. Istället borde du titta på ett index, typ Gini-index eller något annat index som man använder för att beskriva fördelningen. Att titta på grupper, det är ungefär som att när man är intresserad av inflation så tittar man på priser på enskilda varor och tjänster. Det ger inte en korrekt information skulle jag säga. Tittar vi på teorin för det här, där det handlar ju om att ett pris ändras och det sen påverkar inkomstfördelningen. Och priset som ändras här, det är ju som du nämnde här, brukarkostnaden. Då är det ju så att elasticiteterna för hushållets beteende är intressanta. Priselasticiteten och inkomstelasticiteten. Om inkomstelastigheten är under 1, det vill säga bostäder är en nödvändighetsvara, då kommer en prisökning att göra fördelningen ojämnare. Det kan man ju teoretiskt visa att det är så.
Men i de här diagrammen du visar så blev det inte så. Och därför tror jag de är lite missvisande, åtminstone för reformen A och B. Peter? Ja, alltså det där är ju rena impact-effekter. Så det finns ju ingenting av allmänna jämviktseffekter i det hela. Och det finns väl två skäl till att det inte är gjort. Dels att det är ju impact-effekterna som är de som uppstår på kort sikt. Och det är ju de som på något vis tror jag ligger i vägen för en i övrigt rationell reform. Så det tycker jag är ena skälet till att de är intressanta. Det andra skälet är ju att vi helt enkelt vet så himla lite om de här elasticitet. Det finns ju lite elasticitetsskattningar, men jag skulle gissa på ett på inkomstelasticiteten på boende. Ja, vi drar streck där för vi måste komma in på nästa ämne. Jag får tacka er båda. Tackar. Då är det Anne Boschini, docent vid Institutet för social forskning, SOFI, Stockholms universitet, Linné universitetet. Du har tittat på de här jämställdhetsanalyserna som är bilagor till regeringens budget. Vi ska snabbt stänga en presentation och få upp din presentation här. Där. Så, och hade vi någon? Ja, du får göra det sista. Så, varsågod. Tack. Så, ja, jag har då fått i uppdrag av rådet att granska regeringens bilagor till budgetpropositionen vad gäller den ekonomiska jämställdheten. Det har varit ett roligt arbete att läsa de här och något av ett detektivarbete också att hitta bilagorna, så att vi återkommer till detta. Men låt mig först berätta om hur bilagan tillkom. För den tillkom 1989 under arbetsmarknadsminister Ingela Thaléns styre. Där hon i en översikt av jämställdhetspolitiken menar på att man bör vidare utreda fördelning av ekonomiska resurser mellan könen löpande i en årlig bilaga till budgetpropositionen. Och motiveringen till detta är att det krävs mer noggrann kunskap om fördelning av ekonomiska resurser och kvinnor och mäns ekonomiska standard. Och att detta då ska göras över hela livscykeln, som man ska följa män och kvinnor från det att de är unga till att de är pensionärer. Utgångspunkten som nämns då i den här propositionen är att kvinnor och män ska kunna försörja sig själva, att det inte ska finnas diskriminering på arbetsmarknaden. Och för att kvinnor ska förvärvsarbeta så krävs att ansvaret för barn och hemarbete fördelas mer lika mellan kvinnor och män. Så att det övergripande målet 1987 för jämställdhetspolitiken är då centrerat kring kvinnor och mäns ekonomiska oberoende. Och förutom den här bilagan till budgetpropositionen om ekonomisk jämställdhet så förordas även tidsanvändningsstudier för män och kvinnor som har gjorts löpande sedan dess var tionde år. Och de har varit väldigt användbara för att förstå hur män och kvinnor faktiskt fördelar sin tid. Och även en separat bilaga till budgeten om könsfördelning i statliga lekmannastyrelser som också finns sedan dess. Politikområdet har förändrats lite, så det kan vara bra att veta vad det nuvarande målet är. Så 2009 definierades det som att det ska bygga på att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Det finns fyra informella delmål som vägleder regeringspolitik inom detta område. Tidigare var de formella mål, nu är de informella mål. Den första är en jämfördelning av makt och inflytande mellan män och kvinnor, ekonomisk jämställdhet, en jämfördelning av det obetalda hem- och omsorgsarbetet och mäns våld mot kvinnor ska upphöra, det sista delmålet. Och innan jag då går in på min analys så tror jag att det är bra att jag presenterar lite av bilagans innehåll där, för att det är inte riktigt kanske allmänt känt. Så vad bilagan gör då är att fokusera på delmål 2, det här informella delmål 2 av de fyra för jämställdhetspolitiken. Som då är att kvinnor och män ska ha samma möjlighet och villkor vad i fråga om utbildning och betalt arbete. Och det ska ge ekonomisk självständighet livet ut.
Om man tittar på bilagans ambitionsnivå så har jag liksom försökt på något sätt illustrera vad jag har funnit i min läsning. Och då har jag helt enkelt bara här visat antalet sidor som bilagan har över åren. Så den började då 1989 som några få tabeller på kanske 2-3 sidor totalt sett. Och sen så har den i och med årens gång kommit att bli uppemot 30-40 sidor lång bilaga med mycket mer analytiskt djup och innehåll. Dippen runt 2009 tror jag inte beror på någon temporär liksom avsaknad av intresse för jämställdhetspolitik, utan snarare att de fick väldigt mycket annat att göra för att de fick så mycket resurser på den här enheten att de behövde liksom formulera politik snarare än att skriva bilagan. Så att det är en ganska stadig utveckling. Om man nu tittar på grundinnehållet under den första perioden, så under de första liksom fram till 2002, så var det stort fokus på fördelning av marknadsinkomst och hur den omvandlas till disponibel inkomst. Man tittar på könslönegapet i privat och offentlig sektor, den vertikala segregeringen och en utsträckt medelarbetstid, pensioner och utbildning och lön efter utbildningsnivå. Och fokuset här har då varit på de som är i åldern mellan 20 till 64, så de som är i arbetskraften. Sen under 2000-talet fram till 2010 så är bilagen någon slags omstöpning och omvandling i förhållande till vad vi ser idag. Och det som tillkom i mångt och mycket var ett fokus på socialförsäkringsersättningar. Därför att det var också i fokus för politiken, så vi har föräldrapenning, ohälsa och arbetslöshet behandlas mycket mer ingående. Och även kapital- och förmögenhetsskillnader mellan män och kvinnor. Och det här är naturligtvis viktigt. Ja. Under dessa år tillkommer också fördjupningar i bilagan om både föräldraskapets villkor, deltidsarbetet och då det äldres ekonomiska situation, vilket då är väldigt positivt, för det här är första gången man verkligen beaktar livscykelsperspektivet fullt ut i bilagan, och det har kommit för att stanna sen, så att det här är någonting man gör i större utsträckning nu också. Och sen då senaste åren så är det väldigt hög ambitionsnivå på bilagan. Det finns mer explicita referenser och anknytning till forskning. Man har börjat liksom diskutera den ekonomiska jämställdhetspolitikens inriktning och effekter. Det finns en mer tydlig struktur i bilagan som har varit lite mer konsistent, vilket är positivt eftersom det blir enklare att läsa. Enklare att jämföra utveckling över tid. Och sen har man haft några fördjupningar här också. Den senaste om kvinnor och män med låga inkomster, vilket är viktigt ur ett fördelningsperspektiv såklart. Det jag vill lägga till den här beskrivningen av bilagans innehåll, det är att 2010 så fick SCB i uppdrag av regeringen att utveckla indikatorer för jämställdhetspolitiken i syfte att ha ett slags uppföljningssystem. Det togs fram 88 indikatorer för för jämställdhetspolitiken i stort, som från alla fyra delmål. Huvudindikatorerna för den ekonomiska jämställdheten är de här. Så att de här finns då både på SCBs hemsida, men i bilagan i olika form sedan 2013. Och det här gör ju då uppföljningen väldigt mycket enklare, för man kan se liksom att hur utvecklingen har varit. Så nu vet jag ungefär lite om vad bilagan innehåller, och så ska jag gå till min analys i större utsträckning. Så kan man ju börja med att fråga sig, uppfyller bilagan sitt syfte? Och den gör den ju helt klart, speciellt under de senare åren, den har blivit mer omfattande. Så kan man ju definitivt säga att man får en bra beskrivning av hur den ekonomiska fördelningen ser ut mellan män och kvinnor ur ett livscykelperspektiv. Det som ska tilläggas då, det är att anledningen till att bilagan uppkom, det vill säga att det fanns ett behov av att ha mer uppdelad statistik på män och kvinnor, är inte lika uppenbart idag. Det finns, förutom de här indikatorerna som SCB nu tar fram, så har de också, har SCB en publikation sedan länge som heter På tal om jämställdhet, latund, på tal om kvinnor och män, latund om jämställdhet, som är alldeles utmärkt. Och även Medlingsinstitutet till exempel har en rapport om löneskillnad mellan män och kvinnor. Därmed är inte sagt att bilagan inte har ett syfte, men just det syftet kanske inte räcker till. Man kanske kan tänka sig att utvidga det befintliga syftet. Återkommande indikatorer är väldigt positivt som vi har nu. Inkluderande av äldre, så vi har ett mer av ett livscykelperspektiv.
Det är bra med en grundstruktur, så att det tycker jag verkligen ska behållas. Det är en kompetent analys senaste året. Man kan säga att de yngre saknas i någon utsträckning i bilagen. Skulle vara intressant att följa skillnader i utbildningsval i större utsträckning och kanske betyg och sådär i nian för att följa upp pojkars och unga mäns lägre investering i humankapital senare i livet. Men sen så kan jag ju tycka att det kanske viktigaste som man blir uppmärksam på i det här fallet är ju att ju mer analytisk bilagan blir, desto tydligare märker man att det inte finns liksom att man inte vet vart man ska med analysen, därför att det är inte uppenbart vilka mål man har med jämställdhetspolitiken eller med de här. Man har ett ganska vagt formulerat jämställdhetsmål, och här skulle man då behöva ta ett steg till, tycker jag. Så kan man säga då att bilagan som den ser ut nu tillhandahåller kunskapen om graden av uppfyllelse av jämställdhetsmål, för det är ju någonstans det man skulle vilja få veta mer om. Och då kan man ju se att nuvarande statistik om något mäter mer faktiska utfall snarare än möjligheter som politiken egentligen handlar om. Om ni tittar på den här listan av indikatorer och bara tar den första till exempel, så är det ju det lön och näringsinkomst till individuell disponibel inkomst. Det är inte uppenbart hur ska vi mäta hur nära vi är jämställdhetsmålet för den här indikatorn eller för några av de andra. Här behöver vi liksom mycket tydligare sätta ner en fot om vart är vi på väg, vart vill vi. Och så hur kan man då tänka sig att man kommer närmare det här med att mäta möjligheter om man nu tar målet som det faktiskt är formulerat för jämställdhetspolitiken? Jo, men då måste man väl ta hänsyn till om det finns diskriminerande beteende eller om det finns sociala normer som försvårar för individer att välja så som de faktiskt vill, utan väljer mer utifrån vad samhället förväntar sig att de ska välja utifrån kön. Och för att ta ett exempel på normer, bara för att det känns någonstans som vi i Sverige har kommit så långt i vårt jämställdhetsarbete att det inte finns några könsnormer kanske längre som skulle vara viktiga, så kan man ju ta då den klassiska World Value Survey-undersökningens frågor om könsnormer. Och då finns det två frågor som jag lyfter ut här, som är då där ett representativt urval av svenskar har svarat 2012 vad de tycker, om de instämmer eller inte i de följande två frågorna. Och den första frågan är: när det är ont om jobb, ska män få företräde till jobben istället för kvinnor? Och där då är det i princip ingen som instämmer i det, och det är ju väldigt trevligt. I andra länder kan det vara ganska många som instämmer i den, både män och kvinnor. I Sverige är det inte så det finns liksom en klar norm om något att både män och kvinnor ska arbeta och lika rätt till arbete. Så det har vi liksom lyckats med de här åren. Men den andra frågan då, barn får betala priset när deras mamma har ett lönarbete. Där instämmer då, till min förvåning, 30% av våra män och kvinnor ungefär på att barn får göra det, att de betalar ett pris till mamma. Och det är ju naturligtvis inte riktigt förenligt med att vi har nått våra mål om jämställdhet vad gäller både familjeansvar och arbete. Så det finns ju en hel del att göra, och det finns många fler exempel på normer. Så man kan tänka sig på, man nu ska komma närmare liksom att analysera hur långt vi har kommit vad gäller ekonomiska jämställdheter, så tror jag att det vore intressant att inkludera indikatorer om preferenser, åtminstone sociala normer, typ sådana här frågor i den här bilagan. Fokusera mer på betalt och obetalt arbete, som är delmål 3 i någon utsträckning. Lyfta upp diskrepansen mycket mer i värdering av kvinnor- och mansdominerade yrken, för det finns en väldigt tydlig fördelning inom lönefördelningen av män och kvinnor. Kvinnodominerade yrken tenderar att vara ganska lågt i lönefördelning, har ganska genomsnittligt låga löner. Manligt dominerade yrken tenderar att ha högre löner i genomsnitt. Och den här värderingen då, som är associerad med kvinnodominerade och mansdominerade yrken, är naturligtvis inte positiv för kvinnor och mäns lika investeringar i betalt arbete. Och sen kan man då tänka sig att det finns också en, på grund av den här skilda värderingen mellan mans- och kvinnodominerade yrken, så finns det också skilda avkastningar för män och kvinnor att investera i humankapital. Så vi ser ju att det är allt färre män än kvinnor som utbildar sig vid universiteten idag. Och det är någonting man skulle kunna vara orolig för.
fortfarande är det så att mäns avkastning av högre utbildning är högre än kvinnors, för de väljer annorlunda vad kvinnor gör. Men det här är någonting som vi liksom tycker jag ska följa upp kanske lite mer i bilagan. Och sen också lyfta möjlighet att det finns könsdiskriminering på arbetsmarknaden. Det finns inga studier som tyder på att det finns någon typ av diskriminering i ingångslöner, i ingångspositioner. Så att det är inte där vi tittar. Däremot är det i befordring eller tillsättning till chefsarbeten. Där finns det ju många studier sedan länge. Men vi har Anna Wahl, hennes forskargrupp. Vi har Joakim Tåg, senaste rapport från IFN, som alla tyder på att det finns problem i den här fasen. Och det skulle man kunna lyfta upp. Sen om det är diskriminering eller inte, jag tror inte det finns liksom några så här aktiva preferenser för diskriminering i den här fasen i Sverige. Men jag tror att det finns attityder. Man har fortfarande en bild av att mannen ska vara chef. Som färgar attityder och som färgar val som arbetsgivare gör. Så där kan man jobba mer i bilagan, skulle jag säga. De explicita rekommendationerna då. Som jag sagt då, så tycker jag att bilagan fyller ett enormt viktigt syfte, som den är. Man skulle kunna tänka sig att man utvidgar den till att bli en bedömning om vad som fattas för att uppnå ekonomisk jämställdhet i större utsträckning. Och för att göra detta så behöver man permanenta indikatorer om graden av måluppfyllelse samt återkommande utvärderingar av den förda politiken. Som det är idag så är utvärderingarna väldigt begränsade och begränsar sig just till simuleringar av olika skatteeffekter i princip på arbetsutbud och så. Därför att det är för omfattande, det är väldigt krävande att göra djupare utvärderingar. Så att det här, att göra en utvärdering är ingenting man ska kunna göra hela tiden. Man kanske kan göra det var 50 år av vissa delar av politiken, få extra resurser för att göra detta, för annars kommer inte det att vara möjligt. Men det är också naturligtvis hos politiker det ligger att då formulera tydligare mål. Det är ju ingenting som bara liksom de som arbetar med bilagen kan göra, men som behöver formulera tydligare mål för jämställdhetspolitiken som går att utvärdera. Så. Sen så kommer vi tillbaka till det här med ekonomisk makt, som är egentligen en del av delmål 1 av jämställdhetspolitiken. Här visar jag bara väldigt begränsade då, om man tänker liksom befattningar, chefsbefattningar och könslönegapet i dessa. Då ser vi att kvinnor kan ha allt emellan 70 till precis 100% av mäns lön i genomsnitt i de här ganska snävt definierade befattningarna. Så det finns ju en problematik att kvinnor och män inte ens när de har samma befattning har samma lön. Sen finns det naturligtvis massa möjliga orsaker till det här, för det här är råa könslönegap. Det är ingenting som är justerat, men det ser inte helt bra ut om man bara tittar på det så här. Och här då ska man säga att här har bilagan kanske brustit någon utsträckning historiskt sett. Det har blivit bättre, men det finns mycket mer man kan göra. Och vad jag tycker man skulle kunna beakta är just att i den mån man vill ha internationella utblickar så är det här ett ställe man skulle kunna ha det. Tidigare har man tittat på liksom arbetskraftsdeltagare och sysselsättningsgrad. Men det är ju någonting vi är bra på i Sverige. Där behöver vi inte titta utåt för att liksom få inspiration eller liksom få se hur man kan göra det här bättre. Så ett mer fokus på kvinnors och mäns ekonomiska makt skulle jag säga vore bra. Sen naturligtvis så är det svårt att analysera ekonomisk jämställdhet isolerat från de andra delmålen. Så att redan nu så inkluderar man bitar av det som är delmål 3 i den här bilagan. Men det vore väldigt naturligt att utvidga den så att den omfattar alla mål för jämställdhetspolitiken. För att det går inte att analysera ekonomisk jämställdhet bara utifrån strikta ekonomiska indikatorer. I övrigt, de här fördjupningarna som har gjorts tycker jag har varit jättebra i bilagan, så det vore jätteroligt att det fanns en fördjupning varje år istället för lite sporadiskt. Det finns alltid områden som behöver liksom särstuderas. Och här har vi då möjlighet att både studera nya områden eller återkommande följa upp andra specifika områden som man har studerat tidigare. Jag sa som innan att det har börjat bli en fast struktur i bilagan. Det är jättebra, det skulle jag verkligen vilja behålla med en fördjupningsdel och var femte år kanske en utvärdering av politiken, om det är möjligt.
Och sen då för att faktiskt lyfta den här goda bilagan mer, så åtminstone ett pressseminarium. Alltså man måste lyfta den här bilagan, och sen kanske det är olika att den kommer i samband med budgetpropositionen. Man kanske ska fundera på var den ska ligga för någonstans under året. Men ge den mer uppmärksamhet och låt den få ta lite mer plats, för att den är viktig för att visa var regeringen står i de här frågorna och vad som har hänt i politiken. Så alltså nu tänkte jag lämna ordet till Anna. Få lite kommentarer. Idag chefsekonom då på Ledarna. Varsågod. Ja, tack för inbjudan. Jag heter alltså Anna Torsi och arbetar som chefsekonom på Ledarna. Och de uppfattningar som jag framför här, det är mina personliga. Det är inte nödvändigtvis Ledarnas. Ibland är det det. Men gillar ni inte det jag säger så får ni inte skylla på Ledarna. Sådär. Då ska den. Kan någon tala? Där, så. Inte jättepedagogisk. Mina kommentarer på Annes rapport kan sammanfattas så här. För det första, det är alldeles utmärkt att Finanspolitiska rådet har tagit initiativ till den här studien. Och för det andra är att Anne Boschinis rapport är på det hela taget mycket väl genomfört arbete. Det är en gedigen översikt som Anne har skrivit med mycket detektivarbete i arkiv för att överhuvudtaget hitta bilagorna. Det kan ju vara bra att veta. Propositioner kan försvinna. För det tredje är att jag stödjer samtliga rekommendationer i Annes rapport. Inte minst den att regeringen borde ge den här budgetbilagan mer uppmärksamhet. Helst ett pressseminarium, men allra minst ett pressmeddelande. Skämskudden går vi att inte ens komma med ett pressmeddelande. Jag har fått den här bilagan med posten i många år, som en i kretsen av närmast sörjande kanske. Och varje gång har jag undrat, sker ingenting mer med den här? Ger man ut den här bilagan som ett alibi att visa att vi sliter med frågan? För det fjärde och det sista så har jag fyra specifika punkter. Två extra positiva och två något negativa som jag tänkte lyfta här. Och de kritiska punkterna är att se som randanmärkningar, men som viktiga sådana. Den första av mina punkter är att jag frågasätter den koppling Anne gör mellan genusnorm och statistisk diskriminering. Anne skriver så här. Från ett efterfrågeperspektiv kan arbetsgivarna använda denna genusnorm för att komplettera den information de har om en individuell arbetstagare eller arbetssökande. Jag håller inte med om det här. Det räcker med att arbetsgivarna använder sig av korrekt information om hur den genomsnittliga frånvaron för vård av barn skiljer sig åt mellan kvinnor och män. Och det känner arbetsgivare till. Statistisk diskriminering, vad är det? Jo, en sådan diskriminering innebär att en enskild person får sig tillskrivet det beteende eller de egenskaper som är de vanligaste hos den grupp som personen tillhör. I genomsnitt är kvinnor föräldralediga mycket mer än män. Och att en kvinna i fertil ålder automatiskt ser som mer riskabel att anställa eller befordra än en man, det sker oberoende av hennes faktiska produktivitet på jobbet. Hon själv kan inte påverka det här. Och det är det som är det diskriminerande. Nu ber jag er ta ställning till följande två påståenden. Majoriteten av arbetsgivare föredrar att de anställda är närvarande på jobbet framför att de är frånvarande. Sant eller falskt? Sant. Jag har träffat ett fåtal personer där det var bättre att de inte var på jobbet under mitt yrkesliv. Men för det mesta är det bra att de är på jobbet. Andra påståendet. Det är omöjligt för arbetsgivare att ha fullständig information om den framtida frånvaron för varje enskild individ som han eller hon funderar på att anställa eller befordra. Sant eller falskt? Sant. Ha, jag fick er den här gången också. Det är något konstigt med den här. Varför går det inte? Om ni håller med om de här båda påståendena så håller ni faktiskt med om att det förekommer statistisk diskriminering. Ett ja-svar på de här påståendena. Det har inte direkt med genusnormer att göra, utan med hur frånvaron skiljer sig åt i snitt mellan kvinnor och män och att arbetsgivare ogillar frånvaro. Och att frånvaron skiljer sig i snitt mellan kvinnor och män, det kan naturligtvis i sin tur bero på genusnormer, men har liksom inte, det är inte arbetsgivare som tittar på normen, arbetsgivaren tittar på frånvaron. Så det funkar igen, ja. Så, behövs mer kunskap om genusnormer kopplat till hur förstår statistisk diskriminering? Nej, det tror inte jag. Jag tror att det är bra i andra sammanhang. Men genusnormer för att vi ska förstå statistisk diskriminering,
Det är inte det vi ska förstå. Det här är baserat på ekonomisk rationalitet och det handlar inte om elaka arbetsgivare. Det var min första kommentar. Då går vi till min andra. Det är bra att Anne lyfter frågan om hur man ska se på förekomst av eventuell värdediskriminering på svensk arbetsmarknad. Teorin om värdediskriminering säger att yrken som i huvudsak innehas av kvinnor värderas och betalas därmed systematiskt lägre för både kvinnor och män i de yrkena än likvärdiga yrken som i huvudsak innehas av män. Men det är en problematisk teori, för vad är likvärdiga yrken? Det är inte bara ett yrkes svårighetsgrad som styr lönen utan även utbud och efterfrågan på arbetskraft inom det här yrket. Efterfrågan på arbetskraft, alltså hur stor betalningsviljan för att få ett visst arbete utfört, påverkas av hur det arbetet värderas. Inte bara av arbetsgivare utan av de som slutligen betalar för varan eller tjänsten, och det är vi konsumenter och skattebetalare. Värderingen står alltså i grund och botten konsumenter och skattebetalare för, inte arbetsgivare. Numera har vi en lag som förbjuder att kvinnor och män som utför lika arbete på samma arbetsplats betalas olika, men det har inte alltid varit så. Vi har tidigare haft en värdering, inte längre sedan än för ett 50-tal år sedan, som sa att män kunde betalas mer. Och då var tanken att de var familjeförsörjare. Vi har tack och lov, säger jag, ingen lag som anger hur lönerelationerna mellan sektorer och yrken ska vara. Men jag anser också att dagens lönerelationer väcker frågor, ni ser dem här. De är problematiska och här ser ni varför. När jag jobbade som LO-ekonom för över 10 år sedan så skrev jag en bok med titeln Varför tjänar kvinnor mindre? Frågetecken. Och i samband med det tog jag fram den första versionen av de här båda diagram som sedan LO valt att uppdatera i sina årliga lönerapporter. Och Anne hänvisar i sin rapport till LOs lönerapporter med de här diagrammen. Och diagrammen visar hur medellönen per sektor, Y-axeln, förhåller sig till andelen kvinnor i den sektorn. Som vi ser är det ett negativt samband, starkare för arbetare än för tjänstemän, men fortfarande negativt för tjänstemän. Och yrkessegregeringen är ganska stor, det ser vi också, särskilt för arbetare. Det är inte så många yrken mellan 40-60% kvinnor. Och det här negativa sambandet, det beror inte på att kvinnor är sämre utbildade än män. Det är snarare tvärtom för yngre kvinnor jämfört med yngre män. Kvinnor har dock fortfarande något kortare arbetslivserfarenhet än män. Och det beror knappast heller på kompenserande yrkesskillnader, alltså att yrken med samma kvalifikationskrav fast med sämre arbetsvillkor har högre lön än yrke med bättre arbetsvillkor. Det beror på andra faktorer, och vilka är de? Det finns något djupt problematiskt med de här lönestrukturerna. Inte minst så ser vi dess konsekvenser med stora bristtal för flera yrken inom kommuner och landsting. Och det är därför utmärkt att Anne föreslår ett större fokus på det här. Och i rapporten hänvisar du inte till den senaste versionen av LOs lönerapport, det är bra om det ändras. Men dessvärre så ser diagrammen ungefär likadana ut varje år. Min tredje synpunkt är att jag ställer mig frågande till varför olikheter i lönespridning mellan könen inte nämns som ett problem. Jag sökte på ordet lönespridning i Annes studie och det fanns inte. Lönespridningen är av avgörande betydelse för möjligheten att göra lönekarriär. I yrken med hög lönespridning är chansen att kunna göra lönekarriär högre än i yrken med låg lönespridning. Teoretiskt är det naturligtvis möjligt att i yrken med låg lönespridning kan man ha väldigt stela yrken. Alltså att individer i det yrket får löner på mycket olika nivåer redan när de börjar och att de sen inte kan förändra sin lön särskilt mycket. Men att sådana stela löner i yrken med hög lönespridning, att det finns sådana stela löner, att de är vanliga, det förefaller osannolikt, tror jag. Och i yrken med låg lönespridning är det däremot helt omöjligt att göra någon vidare lönekarriär. Den låga lönespridningen sätter effektivt stopp för det. Det finns ju inga högre löner att göra karriär till. Hur ser lönespridningen ut i olika sektorer och yrken ut i dagens Sverige? Förra veckan presenterade ledaren en rapport som jag har skrivit, till vilken jag valt titeln Lönlöst att prestera? Frågetecken. Den första slutsatsen är att det vanliga kvinnodominerade yrken inom vård, skola och omsorg nästan undantagslöst har lägre medianlöner och lägre lönespridning än vanliga mansdominerade yrken. Särskilt gäller det om hänsyn tas till den utbildning som krävs för att kunna arbeta i yrket. Den andra slutsatsen är att det är nästan uteslutande kvinnodominerade yrken inom vård, skola och omsorg som riskerar stor brist på sökande inom den kommande 10-årsperioden. Den tredje slutsatsen landar i att det här blir en brännande chefsfråga. Ledarna är en facklig organisation enbart för chefer, så vi fokuserar på det som är chefsfrågor.
Vi står inför mycket stora problem vad gäller verksamhetsstyrning och kompetensrekrytering inom vård, skola och omsorg. Och vilka är det som i den levande vardagen ansvarar för styrning och rekrytering av en verksamhet? Jo, det är verksamhetens chefer. Så min uppmaning till Anne är att ta med ett ytterligare förslag till förbättring av budgetbilagan. Fokusera inte enbart på snittlöner och medianlöner. Studera också lönespridningen i olika yrken och sektorer. För lönespridningens storlek är avgörande för chansen att kunna göra en lönekarriär. Den fjärde och sista synpunkten jag har är att det är utmärkt att Anne föreslår ett större fokus på chefer. Särskilt med tanke på hur pass jämställt Sverige är på flera områden i förhållande till många andra länder så är det intressant att vi är tämligen mediokra på områden som rör chefer. Det är den där privilegierade gruppen som har klarat sig ganska bra ändå som vi inte riktigt behöver lägga så mycket fokus på. I våras så kom ledarnas jämställdhetsbarometer 2016 med tämligen nedslående resultat. Det kommer att ta mer än 1-2 decennier innan vi får lika många kvinnor som män som är chefer. Och det tar olika lång tid beroende på vilken sektor och nivå vi tittar på. Ju högre upp desto längre tid. Och väldigt tydligt är att chefens chef, alltså oftast är en man. Och även om fördelningen i chefsyrken blir jämställd kan vi ju vara långt ifrån säkra att det också innebär att lönerna i de här yrkena blir det. Det är ju inom chefsyrken vi ofta hittar de allra största löneskillnaderna mellan könen. Ja, det var min sista synpunkt på Annes utmärkta studie och tack för att jag fick tillfälle att kommentera den. Tack. Sätt er ner båda där. Så, tack. En av mina spontana funderingar när jag läste rapporten är det behövs ju en granskning av det här regelbundet. Men är det rätt avsändare? Ifrågasatte du det, Anne, i den här studien? Ska det vara regeringen som gör den här analysen? Det tycker jag är en bra början. Ja. Och jag tänkte att riksdagen kanske... Riksdagen skulle kunna vara ett alternativ, men nu är det ju tjänstemän som gör det här. Ja. Det kan ju också vara en signaleffekt av att vi vill veta vad regeringen anser om de här frågorna. På ett neutralt sätt så att säga, naturligtvis. Det får ju inte vara politiskt färgat. Mm. Men det uppfattar det som att man är väldigt noggrann på att särskilja jämställdhetsläget från den förda politiken. Och det som, så det är speciella avsnitt i rapporten när det tas upp vad man har gjort. Så det tycker jag finns logik i det. Ja. Du ska få kommentera vad Anna sa här också. Ja, jättegärna. Jag tror att det jag tycker med statistisk diskriminering det är att det som är intressant är att man ofta just argumenterar att arbetsgivare är ekonomiskt rationella. Just eftersom de utbaserar sig på fakta när de gör de här ställningstagarna, precis som de där exemplen du tog fram. Men det är ännu mer intressant också tycker jag att man behöver inte ens ha korrekta ställningstagande eller korrekta värderingar i bakgrunden när man gör det här. Utan man kan statistiskt diskriminera bara på sina uppfattningar. Så att det finns fog för att statistiskt diskriminera som det ser ut idag, absolut. Men det kan också finnas fog att göra, alltså det kan ske utifrån mindre välgrundade uppfattningar också. Och det tycker jag är viktigt att hålla i åtanke. Och sen så är det ju förbjudet med statistisk diskriminering enligt lagstiftningen. Vi får inte, ja, så är det inte diskrimineringslagstiftningen. Det är där jag har mina studenter, så det tycker jag propsar på. Ja. Ska vi se. Sen så, jättetack för kommentaren om värdediskriminering och så vidare. De ska inkorporera. Mm. Lönespridning mellan könen inom yrken, det är en fin nivå som jag inte har kommit till i rapporten. Kan vi uttrycka det som. Och jag tror att skillnaden i lönespridning inom yrken som är kvinnodominerade respektive mansdominerade har hänger väldigt mycket ihop med sektor. Kvinnodominerade yrken har tenderat varit väldigt mycket inom offentlig sektor. Och där har det varit, där får jag gärna kommentera för det vill jag veta mer om i så fall. Och inom offentlig sektor finns det också väldigt mycket fler kvinnliga chefer på alla nivåer. Men det finns också väldigt många fler kvinnliga anställda. Så tittar man på proportion anställda chefer så är den inte så skild tyvärr mellan privat och offentlig sektor som man skulle vilja att det åtminstone finns någon som leder den utvecklingen. Så vi har mycket att göra inom båda sektorer.
Ska vi ta och stoppa? Ja. Får du kommentera jo, där? Ja, med, offentlig sektor. Med, alltså det är liknande problematik vad gäller lönespridning inom offentlig sektor. Vi tittade särskilt på de 20 vanligaste yrkena för kvinnor och män i olika sektorer. Och då, några av de vanligaste yrkena inom kommunal sektor återfinns faktiskt också inom privat sektor. Och det är alltså offentlig finansierade företag då. Och det ser ungefär likadant ut. Precis, men det kanske har blivit bättre över tid när det har blivit lite mer privat alternativ. Nej, jag vill på. Nej, sorry. Sjuksköterskor är på väg att lyckas. Ja, det var det. Ja. De är på väg att lyckas. Men det finns ju fler yrkesgrupper än sjuksköterskor. Ja, vad hade du med på lista? Nej, jag tror att jag gärna tar frågor. Det här är viktigaste. Ja. Frågor i publiken här till våra utredare. Tyckte jag såg någon. Ja, varsågod. Du har en mick där på sidan om stolen. Du ser där, ja. Precis. Varsågod. Hej. Jag tycker att ett perspektiv som vore intressant att täcka i den här bilagan är ju utrikesfödda. Du hade det som förslag på fördjupad analys. Men jag tänker ekonomisk makt, sysselsättningsgrader och arbetskraftsdeltagande är lägre för mellan kvinnor och män och utrikesfödda. Det är där man ser jättestora skillnader. Så det skulle vara jätteintressant att ha ett bredare sådant perspektiv i. Och det måste man säga att det har funnits som senaste år. Alltså man har börjat inkludera det i bilagan. Så att man liksom tittar på hur sysselsättning och så ser ut för utrikesfödda kontra inte. Så att det är på gång tror jag. Men det skulle vara en bra fördjupning till en början och sen inkorporera ännu mer. Jag håller med dig, det är jätteviktigt också för att vi ska se hur pass heterogen den gruppen utrikesfödda är. Det finns grupper som det går alldeles utmärkt för på svenska arbetsmarknaden. Anna, när du talar om det här med kvinnor och chefer så vet inte jag om ni har med i rapporten, jag har inte hunnit läsa den. Men har ni med antal underlydande per chef? Ja, det har vi. För det är ju en stor skillnad. Och då har vi ju så att kvinnor jobbar kvinnliga chefer jobbar oftare i offentlig sektor än i privat. Och där har man många fler underlydande än vad män och kvinnor i privat sektor har. Och det betalar sig inte särskilt väl kan jag säga. Mm. Har du någon siffra? Inte som jag kan fånga i huvudet just nu, men jag kan säga att när vi kontrollerar på våra egna lönedata så hittar vi en löneskillnad på 500 kronor mellan manliga och kvinnliga chefer och rålönegapet. Det är väl kanske inte så där jättestort på våra egna medlemmars lönedata. Men om vi då standardväger och då har utbildningsnivå, antal underställda, sektor och så vidare kontrollerat för det. Så till skillnad från Medlingsinstitutets siffror så, där lönegapet krymper så ökar det hos våra medlemmar till över 3000 kronor i månaden. Och det är framför allt den utbildningsnivån som driver skillnaden. Alltså kvinnliga chefer har högre utbildning och får inte betalt för det. Några fler frågor från publiken? Här. Då får jag tacka er båda. Tack så mycket. Tack. Då ska vi byta ämne. Det är dags för de två forskare som gjort underlaget till kapitel 3 i rapporten. Det här kostnader för flyktinginvandringen, sysselsättning, förvärvsinkomster och offentliga finanser. Och Lina Aldén, docent, och Mats Hammarstedt, professor från Institutionen för nationalekonomi och statistik vid Linnéuniversitetet. Varsågoda. Vi har plats på det. Ja, jag och Mats fick ju då i uppdrag att titta hur flyktinginvandring påverkar de offentliga finanserna. Och bakgrunden till det här får man väl säga är den stora flyktinginvandringen som har skett från hösten 2015 och nu även framledes. Och även om nu Migrationsverket har skrivit ner prognoserna så förväntas ju antalet asylsökande vara fortsatt högst även framöver. Och det här har väl lett till en debatt om hur utrikesfödda och de här flyktingarna i synnerhet ska integreras på den svenska arbetsmarknaden. Men också till hur den här flyktinginvandringen påverkar de offentliga finanserna. Och flyktinginvandring eller invandring i stort kan ju ha två effekter på de offentliga finanserna. För det första kan det generera intäkter via skatte- och försäkringssystemen. Socialförsäkringssystemet. Men det kan också uppstå kostnader i och med att flyktingar upptar till exempel transfereringar. Såsom bostadsbidrag, försörjningsstöd. Men också genom att man tar del av då offentlig konsumtion. Som skola, omsorg, hälso- och sjukvård och så vidare. Och
man kan ganska snabbt inse att det som är avgörande för huruvida flyktinginvandring har en positiv eller negativ påverkan på de offentliga finanserna hör samman med hur det går på arbetsmarknaden för den här gruppen. Så om man tänker sig då flyktingar som snabbt kommer i arbete och får en egen försörjning, de bidrar naturligtvis mer än personer som är arbetslösa och blir beroende av det offentliga transfereringssystemet för sin försörjning. Om man lyssnar på den offentliga debatten så finns det ju de som då trycker på den här positiva sidan, det vill säga att vi får ökade intäkter, men det finns också de som framförallt fokuserar på kostnaderna med invandringen. Och idag vet vi egentligen ganska lite om vad flyktinginvandring har för effekter på de offentliga finanserna. Och det är då vi kommer in i bilden. Så att syftet med den här rapporten är att studera dels hur flyktingars sysselsättning och förvärvsinkomster förändras med tid i Sverige. Men också då att studera hur flyktinginvandrings påverkan på de offentliga finanserna förändras med vistelsetid i Sverige. Och det gör vi genom att studera flyktingar som invandrat till Sverige av flykting själv då, 2005-2007. Och här har vi stått inför en avvägning att välja flyktingar som kom tidigare, som vi då kan följa under en längre period i Sverige. Eller att välja mer aktuella data som är mer representativa för den sammansättning bland flyktingarna som vi ser som kommer till Sverige idag. Och här har vi i samråd med Finanspolitiska rådet valt att fokusera på ett mer aktuella data så vi får en mer representativ bild av vilka konsekvenser den nuvarande flyktingströmmen kan ha för de offentliga finanserna. Vi fokuserar på personer med ursprung i Mellanöstern, övriga Asien och Afrika. Det är återigen för att få ett mer representativ grupp att studera. Vi studerar personer som blev folkbokförda i Sverige senast året efter invandring. Och det innebär då att vi studerar personer från det att de kommer till kommunerna och framåt i tiden. Så Migrationsverkets kostnader ingår inte i den här kalkylen. Vi fokuserar på vuxna, så personer som är 18 år och äldre vid invandringstillfället. Och det har att göra med delvis att vi har använt individdata för att identifiera vissa kostnader. Och i individdata är man vuxen när man ingår då. Vi studerar sedan hur då sysselsättning, förvärvsinkomster och nettokostnader för offentlig sektor förändras över tid. Och då har vi data för perioden 2006-2012. Så det innebär att vi kan följa de här grupperna mellan 5 och 7 år i Sverige. Och i analysen så presenterar vi resultat för de här olika flyktingkorterna. Det vill säga de som kom 2005, 2006 och 2007. Vi presenterar också resultat för olika ursprungsländer. Och då har vi valt de länder som är de största invandringsländerna här. Så vi har Irak, Syrien och Somalia. Vi presenterar separata resultat för kvinnor och män. Och för flyktingar med olika utbildningsnivå. Och då tittar vi på personer som har grundskolutbildning eller lägre. Och personer som har eftergymnasial utbildning. Idag så kommer vi plocka ur eller ta fram några av de här resultaten. Men när man är intresserad av att få hela bilden så kan man titta mer i rapporten. Som jag sa tidigare så baseras den här kalkylen på individdata. Och framförallt ska jag säga individdata. Och den hämtas från LISA-databasen vid Statistiska centralbyrån. Härifrån får vi till exempel information om sysselsättning och förvärvsinkomster. Men den utgör också grunden för beräkningen av offentliga sektorns intäkter. Det vill säga direkta och indirekta skatter och socialförsäkringsavgifter. Så då använder vi alltså i inkomstmått, alltså förvärvsinkomster och disponibel inkomst för att beräkna de här intäkterna. I datan finns också mer direkt information om vilka transfereringar som de här individerna upptar, såsom bostadsbidrag, föräldraförsäkring. Så den informationen tar vi också därifrån. Vi skulle egentligen vilja ha lika detaljerad information om offentlig konsumtion, men den typen av data existerar tyvärr inte. Utan vi har följt tidigare studier och helt enkelt fördelat den här typen av konsumtion schablonmässigt på de här individerna. Och då har vi använt samma schablon som Joakim Rist använder i en
en liknande studie där han studerar hur flyktinginvandringen eller flyktingar som bodde i Sverige år 2007 påverkar de offentliga finanserna. Vi använder oss av ett antal definitioner. Så sysselsättning definierar vi utifrån novemberanställningen det aktuella året. Så om man är registrerad som sysselsatt i november så är man sysselsatt då, enligt vår definition. Förvärvsinkomster utgör summan av individens löneinkomster och företagarinkomster. Och vi har räknat om förvärvsinkomsterna till 2014 års priser för samtliga år. Vad gäller då offentliga sektorns nettokostnader, alltså skillnaden mellan offentliga intäkter och offentliga kostnader som uppstår i och med flyktinginvandringen, så presenterar vi tre olika mått. I ett första så ställer vi helt enkelt de offentliga intäkterna i relation till offentliga transfereringar, det vill säga bostadsbidrag, socialbidrag och så vidare. I ett andra mått så ställer vi intäkterna i relation till totala offentliga kostnader, så det inkluderar vi också kostnader för offentlig konsumtion. Och i tredje mått så exkluderar vi posten övrigt. Och övrigt då är en post som inkluderar den typen av kostnader som man inte direkt kan koppla till en befolkningsökning. Så att det är inte nödvändigtvis så att en flyktinginvandring leder till att vi får ökade kostnader för offentlig förvaltning eller för försvar. Man kan väl säga att har man med den typen av kostnader så riskerar man också att överskatta kostnaderna för flyktingvandring. Så att i realiteten kanske kostnaden ligger någonstans mellan tvåan och trean här. Men idag kommer vi fokusera på den här nettokostnaden där vi tar hänsyn till samtliga offentliga kostnader. Det vill säga både offentlig konsumtion och transfereringar. Och även det här måttet presenteras i 2014 års priser. Ja, den här typen av kalkyler har sina begränsningar. Och det beror på att vi har inte data på individnivå för alla typer av intäkter och kostnader. Och det innebär att vi måste göra vissa antaganden. Och de här antagandena påverkar naturligtvis resultaten i den här typen av studier. Det vi vill börja med att bara notera, och det jag sa tidigare, att vi studerar så flyktingar efter att de blir folkbokförda i Sverige, så Migrationsverkets kostnader ingår alltså inte. Vad gäller de här antagandena då, så vissa transfereringar går liksom direkt att spåra till varje enskild individ, men andra har vi data på hushållsnivå. Så i det fall då vi ser att det är antingen gifta eller sammanboende par, så har vi helt enkelt fördelat dem jämnt på individerna i hushållet. Vi saknar information om sjukpenning och förtidspension i den här datan. Och det här kan då leda till att vi underskattar kostnaderna. Kanske framförallt vad gäller sjukpenning. Vad gäller förtidspension så visar tidigare forskning på att det är relativt få som upptar eller är förtidspensionärer tidigt i Sverige. Så att, att vi saknar den informationen har troligen inte så stor betydelse. När vi beräknar indirekta skatter så har vi antagit att en genomsnittlig momssats på 15%. Det varierar ju annars mellan olika varor och tjänster. Vi antar också att hela den disponibla inkomsten konsumeras. Och det kan vi också ifrågasätta. Kanske kan det ändå i det här fallet vara ett rimligt antagande eftersom vi tittar på individer och hushåll som har relativt låga disponibla inkomster. Och som jag också nämnde tidigare så har vi då fått fördela de här kostnaderna för offentlig konsumtion schablonmässigt på individer. Och det har ju också då sina begränsningar. Innan vi går in på resultaten tänkte vi bara visa lite bakgrundsfakta om de flyktingarna som ingår i vårt sampel. Och vi studerar alltså flyktingar som är 18 år och äldre och som invandrade till Sverige år 2005-2007. Tittar man på den här tabellen så ser man att i genomsnitt så var de här individerna ungefär 35 år vid invandringstillfället. Majoriteten var män. Ungefär en tredjedel i genomsnitt över de här kohorterna hade grundskoleutbildning eller lägre. Man ser också att ungefär en tredjedel hade eftergymnasial utbildning. Det är dock en ganska
i alla fall inte obetydande andel där information saknas om utbildning. Majoriteten av de som kom hade ursprung i Mellanöstern, och den trenden har också ökat över den här perioden. I rapporten presenterar vi en liknande tabell även för flyktingströmmen som kom till Sverige år 2014. Så det här är alltså de som invandrar år 2014 och som också blir folkbokförda år 2014. Och det är för att vi ska se i vilken, kan vi utifrån den här rapporten säga någonting om den flyktingströmmen som kommer till Sverige idag. Och här har vi bara information för individer som är 20 år äldre, alltså 2 år äldre än tidigare. Och då ser vi att åldern är ungefär densamma, 37 år då, jämfört med 35. Andelen kvinnor är betydligt lägre, så att det är majoriteten är män som kommer till Sverige just nu. Ungefär en tredjedel har grundskoleutbildningen lägre, så det är ungefär detsamma. Ungefär 25% har eftergymnasial utbildning. Men det är också en stor andel där det saknas information om utbildning. Och det skulle kunna vara så att de har låga kvalifikationer. Då. Här presenterar vi olika ursprungsländer, och då ser vi att ungefär 57% hade ursprunget i Syrien, vilket inte är oväntat. Utan det är personer från Mellanöstern som fortsatt dominerar flödet till Sverige. Så på det stora hela så kan vi nog ändå säga att den här datan vi har är representativ för den flyktinginvandring som vi ser idag. Då. Ja. Då ska jag fortsätta detta genom att presentera några av de här resultaten som Lina pratar om. Att det finns en väldans massa resultat i den här rapporten. Den bryter ner olika resultat på olika grupper, på olika utbildningsnivåer och på kön. Och jag tänker inte det är omöjligt att presentera allt som man tittar med fördel i rapporten om man är intresserad av olika saker här. Så jag väljer några stycken. Men jag kan säga det att ungefär så. Det mönster som kommer fram här, det stämmer ungefär lika bra för alla de här grupperna. Så man kan bara vara medveten om det när man lyssnar här. Börjar vi att se på andelen sysselsatta här, det som då är det som Statistiska centralbyrån definierar som anställd i november det aktuella året. Så. Visar de här graferna detta året efter folkbokföring, och sen följer man då fram till i mesta fall 7 år. Om man har kommit 2005 så tittar vi på dem 2012. Och då hamnar den här andelen efter 7 år i landet på ungefär 50%. Det ser likadant ut. Det är inga större skillnader mellan de olika kohorterna här. Alltså de flyktingar som kom de olika åren. Det är inga större skillnader, utan ser nästan likadant ut. Och det följer också genom hela resultatbilden. Så man kan säga att efter 7 år i landet så är hälften av flyktingarna sysselsatta. Och då är det som registreras som sysselsättning. Det vet ju ingenting om då ska säga om det är heltidssysselsatt. Man kan ha varit sysselsatt delar av året, alltså med 50% i genomsnitt. Och det ser ungefär likadant ut för samtliga kohorter. Och skillnader finns det då mellan olika utbildningsnivåer. Börjar vi med de som har eftergymnasial utbildning. Vid invandringstillfället mäter vi då. Så att när tiden i Sverige här ökar så sker det förmodligen utbildningsförändringar. Men vi tittar på den utbildning som man hade när man blev folkbokförd. Och så. Det är det som ligger till grund för klassificeringen in i gruppen. Och bland de som då hade eftergymnasial utbildning när man invandrade så är drygt 60% sysselsatta 7 år i landet, så då går det föga förvånande lite bättre, högre andel sysselsatta än för genomsnittet. Så det är ungefär likadant ut för samtliga grupper. Det går lite bättre för flyktingarna från Mellanöstern än för flyktingarna från Somalia, kan man se om man tittar i rapporten. Vänder vi oss mot grundskoleutbildade, då är andelen något under 50%. Jag tror det var 47% efter 7 år i landet. Presenterar vi inte då den här mellangruppen här med
gymnasieutbildning. Den hamnar någonstans däremellan. Så att, utbildningsnivån är viktig. Den utbildningsnivå man har när man kommer är av betydelse. Lågutbildade flyktingar är en speciellt utsatt grupp. Även om en del av de här lågutbildade flyktingarna då naturligtvis kan förbättra sin position genom att utbilda sig. Skillnader finns det också mellan könen här. Män har högre andel sysselsatta än kvinnor i genomsnitt. Efter 7 år så är den genomsnittliga sysselsättningen bland kvinnor som är flyktingar ungefär 40%. Och tittar vi istället på män så är den ungefär 60%. Så det finns en könsskillnad här som är värd att notera. Det återspeglas också när man kommer till studien av förvärvsinkomster som finns i rapporten, men som jag inte tänkte presentera här av utrymmesskäl. De flyktingar som har förvärvsinkomster då, i genomsnitt, om man är sysselsatt och har en förvärvsinkomst, så är den genomsnittliga förvärvsinkomsten efter 7 år i landet månadsinkomst ungefär 19 000 kronor. 25 000 kronor för de med eftergymnasial utbildning. Och män har i genomsnitt ungefär 20% högre månadsinkomster än, eller förlåt, årsinkomster än en kvinnor efter 7 år i landet. Så att de här siffrorna som vi har tittat på sysselsättning, de dyker upp även i inkomst, och det är naturligtvis rimligt. Men man kan då säga att sysselsatt är man ungefär till hälften, men det är också då till låga löner och låga inkomstnivåer, vilket naturligtvis då kan man anta förklara så att man inte är helt i sysselsatt. Och vi talar då om 2014 års penningvärde. Så, och som sagt, det finns mycket mer att titta på i resultaten här i rapporten för den som är intresserad och vill fördjupa sig i det här. Då går jag över till den här nettoresultatet för den offentliga sektorn. Man kan titta då, som Lina nämnde, så har vi olika transfereringar och skatter som de bidrar till den här resultatet. På detta läggs sedan då den här schablonmässiga fördelningen av sjukvårdskostnader, kostnader för rättsväsende och så vidare, och försvar och allting annat tidigare. Så första året då så uppgår det här nettot där man ställer de här kostnader och intäkter i relation till varandra till ungefär 190 000 kronor per flykting alltså. Och sen minskar den här, det minskar ju riktigt, riktigt homogen utveckling för de tre kohorterna. De följer varandra precis. Och efter 7 år i landet då så är resultatet ungefär 95 000 kronor. Kan man ju då, sen vet vi ju inte mer om hur de där ser ut, men man kan väl anta att den där kanske planar ut lite grann, så det tar ju väldigt lång tid innan man når ner till siffran 0. Så att innan det här blir ett tillskott till de offentliga finanserna så tar det alltså orimligt lång tid. Och det är ju naturligtvis trivialt att inse att det hänger ju samman med sysselsättningsutvecklingen. En ökad sysselsättning och ökade inkomster, eftersom det är inkomsterna som är grunden för skatteinbetalningarna, skulle ju kunna påverka det här och skifta de här kurvorna neråt. Eller åtminstone vrida dem neråt rotera dem neråt om utvecklingen gick snabbare. Det där var för samtliga flyktingar som invandrat. Och återigen så slår den här utbildningsskillnaden igenom. Om man fokuserar på de som är eftergymnasial utbildning. Ja, då börjar det på ungefär samma kostnad, vilket kan vara rimligt att tro. Alltså man kommer till landet och sen ska man komma in på arbetsmarknaden. Och då går det fortare, och det såg man ju i de här sysselsättningsgraferna. Då går det fortare, ju högre utbildning man har. Och därför så efter 7 år i landet, om man är eftergymnasial utbildning, så är den här nettokostnaden något under 60 000 kronor. Så titta på dem med grundskoleutbildning. Så ligger en högre upp, och fortfarande efter 7 år i landet över 100 000 kronor. Det är alltså då utbildningsnivån vid invandringstillfället vi talar om.
Så att man kan titta på det här på många olika sätt. Man kan titta på sysselsättning eller kostnader. Och så. Då får man olika bilder, men det replikeras och samma. Det är samma. Det är sysselsättningsutvecklingen i huvudsak som driver fram det här mönstret. Så det är uppenbart. Ja, det kan också vara intressant lite grann att titta på när man sätter strukturen i de här kostnaderna. Då tar bort alla de här schablonmässigt fördelade kostnaderna och titta på de kostnader som faktiskt går att spåra till individer. Transfereringsdelen här, alltså vi är inte med intäktsdelen utan bara transfereringsdelen. Då kan man ju tänka sig när man förbättrar sin ekonomiska situation här, då ska ju transfereringsdelen minska, och det gör den ju också. Och det är då framförallt socialbidragsdelen, den ljusblåa delen här som minskar. Genom att flyktingar då blir självförsörjande. Bostadsbidragsdelen däremot, den här ljusgröna historien, är i stort sett lika stor under hela perioden. Vilket då måste säga så, avspeglar det faktum att man faktiskt, man får ju sysselsättning i viss utsträckning. Men även om man får det så får man ganska låga inkomster. Så man är fortfarande ungefär lika mycket bostadsbidrag även efter 7 år i landet. Annars så ser den ganska lika ut alla de här. Man får lite mer arbetsmarknadspolitiska åtgärder i slutet. Så det, men det svarta här var det med här som arbetslöshetsersättning om det är någon som undrar. Ja, förlåt, det har den fallit bort där. Tack för hjälpen. Men så där ser de ut. Och det är i alla fall socialbidraget som minskar i någon utsträckning. Så det här är vår rapport. Man kan hitta mycket mer information om den. Den överlämnar vi till Finanspolitiska rådet som får dra policyslutsatser runt detta. Och kan åtminstone summera och säga att under den studerade tidsperioden här så når man inte där, så man kan säga, om man får uttrycka sig så, break even, om man pratar sådana termer. Nettokostnaden för varje flykting uppgår till 190 000 kronor ungefär året efter folkbokföring. Efter 7 år ungefär 95 000 kronor. Och då är ju då inte Migrationsverkets kostnader, de initiala kostnaderna, de är inte med i de här kalkylerna. Det är naturligtvis viktigt att notera om man vill prata om påverkan på de offentliga finanserna här. Det finns skillnader mellan flyktingar med olika utbildningsnivå, vilket inte förvånar oss. Och sen tycker vi också det att det hade varit intressant med en längre uppföljningsperiod. Alltså att se vad som händer här på längre sikt när 15-20 år in i tiden här och om hur de här graferna utvecklas då. Men det var jag här att säga, så tack för att vi fick vara med. Nu ska vi se här. Då är det kommentator till detta, Bertil Holmlund, professor vid Uppsala universitet. Varsågod. Jag ska ta och lägga fram din presentation här också. Så, varsågod. Ja, det här är en informativ, välskriven rapport, vilket är ett problem för en opponent. Jag har inte särskilt mycket skarp kritik att leverera, utan jag kommer att bidra med en del frågor, reflektioner, observationer. Och det kommer att handla om tema sysselsättning, offentliga finanser och arbetslöshet för särskilt utlandsfödda. Jag kan inte ha så mycket fokus på flyktingar givet de data som jag har haft tillgång till när jag har gjort den här presentationen. Men det handlar om att jag tittar lite grann på sysselsättning, en del frågor kring arbetstider och arbetslöshet, en del frågor kring inkomster och offentliga finanser i den ordningen. Och då börjar jag med en väldigt aggregerad bild här för att liksom ha lite, ska vi säga, känsla för big picture. Hur ser sysselsättningsgraden ut för inrikes och utrikesfödda? Ja, den ser ut som den här bilden visar, och då kan man notera lite intressant att sysselsättningsgraden ökar faktiskt även för de utrikesfödda.
något kanske svagare än inrikesfödda, men i stort sett är det en väldigt parallell utveckling. Sen är det klart att det är väldigt stora skillnader i nivå här, men det var inte alldeles självklart att det skulle se så pass likformigt ut med tanke på hur det ser ut på arbetslöshetssidan, vilket jag återkommer till. Sen tänkte jag ta upp en fråga som är föranledd av det som står i rapporten om möjliga tolkningar av de låga inkomsterna, nämligen att många flyktingar jobbar, har deltidsarbete. Det är svårt att svara på i brist på data, men vi kan ju försöka titta i AKU, vilket jag har gjort. Och då ser det ut så här om man tittar på faktiska veckoarbetstider. Och det här är ju slående likhet mellan faktiska veckoarbetstider för inrikes och utrikesfödda. Samma mönster, samma nivåer. Och tittar man på en annan åldersgrupp så finns det vissa skillnader, men inte särskilt stora. 25-54 år, alltså inrikes något högre. Tittar man på de äldre så ligger de utrikes något högre. Det här var alltså faktiska veckoarbetstider, så det fångar upp frånvaro och övertid till exempel också. Sen kan man gå på kontrakterad arbetstid, eller överenskommen veckoarbetstid, som det kallas i AKU. Inrikes ligger lite över, men det finns en uppgående tendens för utrikesfödda särskilt där. Sen har jag roat mig med att relatera överenskommen arbetstid till faktisk arbetstid. Och den faktiska arbetstiden fångar upp frånvaro och övertid. Det gör inte den överenskomna veckoarbetstiden. Då ser det ut så här, om vi bildar kvoten mellan faktisk och överenskommen veckoarbetstid, att de utrikesfödda har en större, en högre arbetstid för given överenskommen veckoarbetstid, vilket indikerar att de jobbar mer övertid, de utrikesfödda, eller har lägre frånvaro. Och i varje fall är det så att de har lägre frånvaro, vilket förklarar en del av det här mönstret. Det visste jag inte tidigare. Så att den här förmodan som finns i uppsatsen om att veckoarbetstider, eller snarare att det är väldigt förekommande med deltidsarbete för flyktingar, den kan jag inte falsifiera, men jag är inte så säker på att det är korrekt givet hur det ser ut för hela gruppen utrikesfödda. Några ord om arbetslösheten. Och det här är då hela gruppen 16-64. Och det man kan notera till att börja med är stora nivåskillnader, vilket är väl bekant. Men det är också så att det är ett ganska tydligt mönster på ökade skillnader mellan arbetslöshet för utrikes- och inrikesfödda. Efter finanskrisen så stiger arbetslösheten med ganska rejält för de utrikesfödda. Och sen så stannar den kvar på en hög nivå, 16%. Och det skiljer sig ju ganska markant från hur det ser ut för de inrikesfödda, där arbetslösheten faller efter finanskrisen. Tittar man på hur det ser ut för unga, vi kan titta på den här bilden först. Det här är två stycken så kallade Beveridge-kurvor som visar samband mellan vakanser och arbetslöshet. Och då har jag delat upp det på inrikes och utrikesfödda. Den blå inrikes, den röda grafen utrikesfödda. Och sen kan man inte skilja på vakanser för inrikes och utrikesfödda, utan det är liksom totala antalet vakanser i procent av arbetskraften som står på den vertikala axeln. Normalt så räknar man med att konjunkturförändringar leder till ett negativt samband mellan arbetslöshet och vakanser. Och det ser man ju hyfsat väl i den blå figuren. I den röda figuren däremot så ser vi hur det ser ut för utrikes födda. Ser ut som ett skift åt höger av kurvan. Ganska rejält, i storleksordning 4 procentenheter. Högre arbetslöshet vid givet antal vakanser. Så att det är ett väldigt olika mönster för de två grupperna.
varför det ser ut som det gör. För de utrikesfödda, det kan man spekulera om, eller till och med forska om. Jag skulle gissa att det har delvis att göra med en förändrad sammansättning över tid i gruppen utrikesfödda, med fler personer med låg utbildning. Det är min förmodan. Tittar man på ungdomsarbetslöshet i utrikes- och inrikesfödda, så är ju den negativa utvecklingen för de utrikesfödda ännu tydligare än när man tittar på hela gruppen. Växande skillnader mellan utrikes- och inrikesfödda, och skillnaden i nivå ligger på, vad blir det, 20 procentenheter 2015. Men nu vet vi ju att det här med ungdomsarbetslöshet och att mäta ungdomsarbetslöshet har sina svårigheter. Och ett mått som har blivit allt mer populärt kallas för NEET. Kommer från Not in Employment Education or Training. Det här är ett, det är inte ett mått på arbetslöshet, men det är ett mått på inaktivitet kan man säga bland ungdomar. Som har sina fördelar. Och det här ger en helt annan bild av utvecklingen för de här två grupperna än det som framgick av arbetslöshetsserien. Nivåerna ska vi inte jämföra mellan diagrammen här, därför att här mäter vi som andra av befolkningen, tidigare mäter vi som andra av arbetskraften. Men det är intressant att notera att skillnaden mellan grupperna snarast minskar. Och det finns en nedåtgående trend i NEET för båda grupperna. Så söker man med ljus och lykta efter något positivt vad gäller arbetsmarknadsutvecklingen för utrikesfödda, så är det här en möjlig figur att använda. Dessutom är det ju så att i Sverige jämfört med andra länder så är faktiskt NEET relativt lågt. Framgår här, och Sverige är det område där det finns en gult fält längst ned. Och så att Sverige har relativt sett i ett internationellt perspektiv ganska låga NEET-tal. Och för de flesta länder så gäller det att utrikesfödda har högre NEET än inrikes, men det gäller inte för exakt alla. Så, arbetslösheten, speciellt för ungdomar, är komplicerad att beräkna. NEET är kanske ett begrepp som vi borde använda i allt större utsträckning. Några ord om inkomster. Det nämndes delvis i presentationen här, men jag går tillbaka till det. Man har tillgång till årsinkomster för så kallade novembersysselsatta. Det vill säga man tittar på de som har sysselsättning i november, och för dem så beräknar man årsinkomster. Och det är ingenting att protestera mot, men det är inte samma sak som årsinkomster för samtliga. Som skulle inkludera även de som inte har någon sysselsättning alls under året. Och jag skulle gärna se att man inkluderar även diagram där man använder sig av årsinkomster för samtliga. Fördelen med det är att man så att säga, har ett väldigt, ska vi säga, sammanfattande mått på arbetsmarknadsframgång. Som fångar upp löneskillnader, skillnader i arbetstid och liknande. Så att det är ett väldigt naturligt sammanfattande mått på arbetsmarknadsframgång. Nu har vi inte det i uppsatsen, och jag tittade lite grann på inkomstfördelningsdata på SCB, inkomstfördelningsundersökningen. Ganska rörig figur, men vad den säger är att för de här tre breda invandrargrupperna så har realinkomsterna varit stigande trendmässigt under den här perioden 07 till 2013. Stoppar vi 13 därför att den här undersökningen har ändrat karaktär de senaste åren. Offentliga finanser. Där finns det två huvudmetoder kan man säga för att beräkna offentliga finansers
effekter på offentliga finanser av invandring. Den första bygger på tvärsnitt, kallas för cash flow ibland. En statisk beräkning, man tittar på ett visst år. Hur mycket bidrar invandrarna till offentlig sektor genom arbete och hur mycket lägger de beslag på i form av bidrag? Då kommer man fram till en viss siffra, ett tal som man kan relatera till, till exempel BNP. Och massor av studier har gjorts kring detta och det brukar sammanfattas som att invandring är inte särskilt dyrt, vilket man översätter till att det ligger i intervallet minus 1% av BNP plus 1% av BNP. Om 1% av BNP är lite eller mycket kan man diskutera, det är ju inte försumbart i varje fall. Men det finns stor spridning, men det verkar som huvudmassan ändå i studierna ligger kring i det intervallet plus minus 1% av BNP. Det där är en lite primitiv kalkyl på ett sätt, för den bortser ifrån livscykelperspektivet. Men då finns det ett antal studier som just utnyttjar livscykelperspektivet och beräknar nuvärden för invandrare som då över tid har en kanske växande inkomst och över tid också minskade bidragsbehov. Man får fram ett nuvärde och kan beräkna lönsamheten om man så vill för invandring på det sättet. Den här andra metoden, den kräver väldigt mycket antaganden och görs kanske inte särskilt ofta då av det skälet. Då kan man fråga sig vad författaren till den här rapporten gör. Ja, det är ett slags embryo till, skulle jag säga, till livscykelanalysen. Man tittar på kohorter och det vore intressant att, ska jag säga, utveckla den mer, den ansatsen, för att verkligen få ett mått på offentliga finansiella effekter som anknyter till de andra sätten att beräkna lönsamheten, nämligen i första hand livscykelperspektivet. Så det vore intressant med en diskussion om detta. Jag är inte alldeles säker att jag skulle vilja rekommendera att man satsar på en livscykelperspektiv ansats här, därför att det kräver mängder av antaganden som alltid kan diskuteras. Men jag tror att givet den information man har här så skulle man gå vidare i den riktningen i någon utsträckning. Inkomster. Som jag nämnde så fokuserar man, när man tittar på inkomstutvecklingsbanorna, på inkomster för så kallade novembersysselsatta. Och det kan man göra. Det är inte detsamma som totala inkomster. Men då är min fråga i det här fallet, när ni gör analyser av offentliga finanser, då använder ni rimligen totala inkomster. Bra. Jag var lite orolig där att ni hade använt inkomster för novembersysselsatta, vilket ju givetvis vore fel. Okej, nästa fråga här är hur ni hanterar skatter. Då trodde jag att ni skulle använda, i den mån det går, observerade skatteflöden, så att säga, direkta skatter som går in från invandrare till exempel. Men det gör ni inte riktigt, utan ni använder imputerade skatter. Så ni har inkomster och så använder ni skattereglerna. Och det är fullt tillåtet och blir ju rätt om man är noggrann. Men det känns ändå som det mest naturliga att man använder faktiska flöden som man har information om i registerdata. Det kan man inte göra för konsumtionsskatter och inte heller kanske arbetsgivaravgifter eventuellt. Men man kan göra en del i detta. Det naturliga är att i så stor utsträckning som möjligt tycker jag använda faktiska flöden av skatter. Slutligen så fick jag en idé när jag tittade på den här figuren som redovisar förändringar i kostnadsstruktur över tid. Summerar man de här ytorna vertikalt så kommer man fram till den totala kostnaden för efter tid sin invandring. Och den ger ju en intressant information. Men man skulle ju kunna göra en mer eller mindre symmetrisk figur
även vad gäller intäktssidan. Det är det jag menar med att man disaggregerar intäktssidan. Och då skulle det kunna se ut på det här sättet. Den svarta kurvan där, det är det vi hade i den föregående figuren. Nu har jag lagt till en hypotetisk intäktskurva som visar att statens intäkter rimligen stiger under i varje fall en del av livscykeln här. När folk börjar få arbete i större utsträckning. Och den skulle man då kunna disaggregera in till olika, olika typer av skatter, till exempel direkta skatter, indirekta skatter med mera. Så det var ett förslag för att kunna göra en mera komplett och kanske ännu snyggare figur. Men som sagt, det är en bra uppsats. Tack. Då får jag be er tre sätta er här på podiet. Och ni får börja, Mats och Lina, med att kommentera kommentator helt enkelt. Ja. Tack för kommentarerna. Det var väldigt spännande att ta del av din beskrivning av arbetstid och arbetslöshet. Och, vad gäller arbetstid så inser vi nu, det får vi nog gräva lite djupare i då, vad gäller deltidsarbete. Men det... Du visade ju data för hela den utrikesfödda befolkningen och vad man vet lite sen tidigare att det finns ganska stora skillnader mellan olika grupper. Så möjligen skulle man eventuellt kunna finnas skillnader även där, men det är absolut något vi får, titta närmare på. Vad gäller arbetslöshet så ja, det är en bild man känner igen även när man tittar på olika grupper. Och framförallt är skillnaden större när man tittar på... flyktingar eller utrikesfödda som kommer från länder utanför Europa. Ja. Hade du, ska du? Ja, nej, alltså det är, vi tackar för de goda kommentarerna. Det är ju, jag håller med om det mesta, man skulle naturligtvis kunna slå ut inkomsterna på samtliga och då speglar det ju ännu mer liksom så här, något sorts välfärdsmått. Sen när det gäller den här kommentaren om skatter så är det faktiskt Vissa transfereringar saknas, som innebär även sjukpenning och förtidspension saknas. Och även de här skatter skulle man kunna få tillgång till i SCBs register. Men det är egentligen en resursfråga när vi blev ombedda att göra den här rapporten. Så hade vi en hel del data som vi sedan jobbade vidare med. Alltså, och det hade vi av tidsskäl och ekonomiska skäl så har vi valt att göra på det här sättet. Men man skulle kunna ha ännu bättre information och göra detta. Ännu bättre, helt klart. Det här livscykeltänket, att utveckla det då, som vi också, Bertil var inne på. Hade ni några tankar där, hur ni skulle kunna? Ja, det är ju lite obehagligt, för det blir en enorm massa antaganden som måste göras. Mm. Och att göra det för flyktingar här, så det är säkert görbart, men det kräver en hel del funderande arbete. Det här var väl, som Bertil lite var inne på, en kompromiss då. Att man ändå har en statisk analys i den meningen att man tittar på vissa kohorter, men att man ändå försöker följa dem över tid utan att ge sig in i den typen av mer komplicerade beräkningar. Det är ju så här att vi tyckte att det bidrog för att jag sätter den här kalkylen av Joakim Rust som ofta citeras. Den visar ju en nettokostnad på 70 000 kronor per flykting för år 2007. Men där är det ju samtliga flyktingar som är i landet. Det finns ju flyktingar som har invandrat av flyktingskäl. Och det är flyktingar som har varit i landet ända sedan 1950-talet och så vidare. Kommer med. Så att vi tycker ju att den här ger rätt mycket ny information i relation till den ändå. Några frågor kring rapporten? Ja, där. Du har mikrofon på sidan av stolen. Där är bra. Presentera igen också. Så, Gisela Weissman, Finansdepartementet. Jag förstår att ni använder data från flyktingar som kom tidigare. Och det är bra. Jag undrar om ni har tänkt om situationen är inte lite annorlunda nu. Ni visar utbildningsnivåer från Lisa 14 och det är ingen stor skillnad. Arbetsförmedlingen säger att de som är i etableringen 2015 har
bättre utbildning. Och sen undrar jag lite om ni har tänkt vilken skillnad själva etableringsuppdraget gör. Om det här förändrar någonting. Tack. Ja. Ja, alltså, det, utbildningsnivån kan tänkas variera, absolut. Alltså, och jag vet inte, jag har nog inget bra svar på din fråga. Liksom, etableringsuppdraget ändras ju också. Och, men hur det kommer påverka det här närmaste åren framöver, det har jag inget bra svar på. Så tyvärr får jag nog passa på det. Eller utbildning, det är ändå det som är lite anmärkningsvärt är att andelen där man har saknar information om utbildning har ökat. Ja, jo, men absolut. Bengt Westberg. Jan Ekberg, er kollega, gjorde för några år sedan en sån här uppföljningsstudie av de som kom som flyktingar ifrån Bosnien, Jugoslavien. Och då var ett intressant resultat var att det var väldigt stora regionala skillnader, alltså beroende på var flyktingarna hamnade i Sverige. I en del fall så hade man efter 4 år nått upp till 90% sysselsättning bland männen, och i andra fall låg man ner på 11-15% någonstans. Har ni kunnat göra några sådana, alltså att desaggregera den här gruppen så man kan se om det finns skillnader inom landet eller på andra undernivåer som kan vara intressant? Det är ju görbart. Vi har inte gjort det, men jag är ju fullständigt övertygad om att de skillnaderna han ser regionalt, de existerar ju även för de här flyktingarna, fast kanske inte på de nivåer som han hittar för bosnierna, för många av bosnier gick gått lite bättre för. Men vi har inte gjort det, men det är görbart, och jag tror att man skulle hitta regionala skillnader, det är jag helt övertygad om. Anna Öster. Har du tryckt in? Tycker det, men teknik, vet du. Ja, jag undrar lite, det är jätteintressant det här, men man skulle vilja sätta relation till någonting, för att vi ser ganska tydligt att kostnaderna hänger ihop med arbetsmarknadsanknytningen, alltså det är då det händer när de får jobb och inkomst såklart. Och vi har ju även andra grupper på arbetsmarknaden som är svaga. Lågutbildade generellt har ju mycket större problem på arbetsmarknaden. Och då skulle man vilja på något vis kunna relatera det här till hur kostnaderna relativt intäkterna ser ut för de grupperna som har problem. Just för att liksom få någon typ av relation till hur stora eller små de här kostnaderna egentligen är. Har ni funderat något på det? Ja, jag håller med dig. Det är helt klart en intressant poäng. Men vi har ännu inte under den här relativt begränsade rapporten ändå, har vi inte gjort det. Men visst, alltså det bör man nog göra. I skolhänseende så talar man ju om de lågutbildade männen på gamla bruksorter. Pojkarna på de orterna som är en grupp som man nästan klumpar ihop numera när det gäller resultat i skolvärlden. Ja. Jag tänkte på samma sak som Anna angående att man borde hitta en jämförelsegrupp här, men problemet är att hitta en jämförelsegrupp. Om man tar svenskar så har de så att säga inte någon naturlig vistelsetid i Sverige på samma sätt som de andra har, men man skulle kanske kunna titta på de nordiska invandrarna. Det vore en rimlig kontrollgrupp till de grupper ni fokuserar på. Visst. Sen en kommentar till. Man ska ha klart för sig att bland alla förenklingar som man gör i de här kalkylerna så ingår också förenklingar att det inte är några beteendeantaganden i regel. Så att ska man ha en riktigt sofistikerad modell över invandringens effekter ska man försöka beakta även effekter på sysselsättning och löner för den befintliga befolkningen. Ska vi se här där. Sådana kort. Ja, det var egentligen Annas fråga, för det är så naturligt att man behöver någon referensgrupp. Men Bertil visade ändå skillnad mellan utrikes- och inrikesfödda, så där fick vi, även om det var ett aggregat, så fick vi liksom en liten referensgrupp. Men så då har jag bara en liten kommentar till Bertil istället. Det är också så att sysselsättningen generellt sett har ökat för de äldre sedan finanskrisen. Och du begränsar det till 16-64 år. Och så tittar du på de yngre. Så det skulle också vara väldigt intressant att se hur det har utvecklat sig för de äldre. Och där tror jag nästan du sa något om att de som är äldre där kanske 60-64 jobbar mer.
som är utrikesfödda, och jag tror det är det vi kommer se. För den har ju ökat sysselsättning för utrikesfödda och för äldre sedan finanskrisen. Ja, det är helt rätt, och man ser ju att arbetstiderna för de äldre utrikesfödda är faktiskt längre än arbetstiderna för de infödda. Så att, det är sant som du säger. Varsågod. Kan du inte stå upp, för då räcker den hela vägen. Ja, Rickard Wallet, jag kommer från Vi socialkonservativa. Jag skulle vilja veta om man känner till i vilken utsträckning eventuellt då subventionsgraden på arbeten skiljer sig mellan inrikes- och utrikesfödda. Och om det är på det sättet, har ni liksom korrigerat för det? Min fru till exempel har ju nu jobbat i Sverige 3 år som nyanländ, och staten betalar ungefär 75% fortfarande, till exempel. Ja, det behöver man väl inte korrigera för? Nej. Om man ska räkna ut kostnaden, så är ju kostnaden den är. Ja, men jag tänker på om man när du pratar om transfereringar, om det ingår i räkningen, för man kan ju räkna, här är en person som arbetar och tjänar 400 000, hon betalar 100 000 skatt, hurra vad bra. Och så tittar man på barnbidrag och bostadsbidrag och grejer var det. Men om det finns en statlig subventionering till arbete som man utför, ja men då måste det, ingår det då i transfereringen? Ja, men det ingår ju i arbetsmarknadspolitiska åtgärder, för deras de ju ut i detta fall schablonmässigt. Ja, det ingår i så meningen. Så det korrigeras så långt som det är möjligt och så långt som vi anser att man att det bör göra så. Tack för det. Nu ska vi se röd kavaj. Birgitta Hultblad, Socialdepartementet. Min fråga är, har ni gjort jämförelse mellan flyktingar och anhöringsinvandring? Om det finns skillnader i etablering och kostnader? Det har vi inte gjort. Och anledningen är egentligen att datan kring anhöriginvandring, det var svårt att identifiera om individdata på ett så sätt så att man verkligen fångade upp all information. Så det är egentligen en datateknisk fråga. Men om man tittar på just forskning kring sysselsättning, så går det ju tenderar att vara bättre utfall för anhöriginvandrare, eftersom de har då ett helt annat nätverk när de kommer till Sverige jämfört med de som kom först. Då. Fråga där uppe. Ja. Ja, jag hade faktiskt egentligen samma fråga, men jag kan inte ha en annan fråga då. Per Lundborg heter jag, från Stockholms universitet. Hur är det med det här att kostnader för arbetsmarknadspolitiska åtgärder ökar över tiden där? Samtidigt då som sysselsättningen också bland flyktingarna stiger. Har det att göra med att många kommer in i åtgärder, eller hur förklarar ni det? Det är väl troligen en förklaring. I takt med att man spenderar tid i Sverige, så kommer man in i den typen av åtgärder. Och en del kan naturligtvis då, av sysselsättningen kan ju bero på det. Men det är väl mer ett resultat av att man får del av den typen av åtgärder. Så mycket av den förbättring vi ser här alltså är åtgärder helt enkelt? Det kan vara så, det kan vi naturligtvis inte. En del beror troligen på det. Johan Frick. Ni anger två olika mått när ni räknar ut kostnaden för de offentliga finanserna för flyktingar först det första året och sen efter 7 år. Och nu nämndes enbart ena måttet, men vad jag undrar är, skulle inte det andra måttet egentligen vara mer relevant? Alltså att man inte räknar in de offentliga utgifterna för sånt som överhuvudtaget inte berörs av flyktinginvandringen, såsom domstolar, försvar, rättsväsendet. Det finns ju en rad andra saker som liksom finns ändå, så att säga, i samma omfattning ungefär, åtminstone oberoende av om vi har flyktinginvandring eller inte. Då kommer man ner på en siffra, var det 125 000 första året och 70 var det kanske efter 7 år, 70 000.
Jag tycker ju själv då att det förtjänar kanske lyftas fram mer, eftersom om man undrar så att säga någon sorts rörlig kostnad för flyktinginvandringen, så är det ju det man borde peka på kanske mer än om man är med och finansierar allt annat. Absolut, det kanske vi skulle ha, den diskussionen skulle kanske ha haft en ännu större plats i rapporten. Men med tiden, allt eftersom tiden går, så kommer ju de, även de där andra kostnaderna att få betydelse. Alltså. Men visst, alltså, det är ju helt klart att exempelvis försvaret påverkas inte av en marginell förändring av flyktinginvandring, för att säga, från ett år till ett annat. Så det är helt korrekt. En sak som jag funderade på är det, hur pass lönedämpande är flyktinginvandringen också? Alltså de som kommer in i jobb kommer ofta in i offentliga, där vi kommer att ha brister på folk och annat. Alltså, man ser till exempel Pensionsmyndighetens rapport om flykting. Där ser man ju att den allmänna lönenivån kommer att pressas ner till exempel. Har ni tittat på någonting på offentliga utgifterna? Alltså att de kan bli mindre på grund av den lönepress som sker också? Nej, det har vi inte gjort i den här rapporten. Men visst, så skulle det ju kunna vara. Det var också lite det som Bertil var inne på. Att flyktinginvandring kan påverka införda sysselsättning och arbetsinkomster. Men det man just vad gäller den här, om man tittar på hur utvecklingen ser ut vad gäller sysselsättning för den här gruppen, så tror jag inte att de, just effekten i alla fall på infödda, är så stora, med tanke på att det är personer som vi vet har svårt att ta sig in på arbetsmarknaden, att man konkurrerar inte om samma jobb. Bertil? Det finns en helt färsk rapport från IFAU som just handlar om invandringens effekter på löner och sysselsättning. Resultatet där är att det finns vissa löneeffekter som innebär nedpressning av lönerna, men de är väldigt liten magnitud, väldigt små effekter. Det är i stort sett den enda studie som gjorts i Sverige. Så finns det en jättestor internationell litteratur som har resultat som pekar på plus eller minus, väldigt, väldigt mycket varierande resultat. Och den drivs väl av nordiska invandrare, om inte jag minns fel, eller? Den utvecklingen? Det vågar jag inte svara på. Mm. Nåväl, då ser inga fler frågor från publiken. Då får vi tacka våra panel, kan vi väl kalla det här läget. Ni sitter som panel. Och tacka alla andra som har varit här de här timmarna på seminariet. Tack! Mm.